Du kanske kommer ihåg en liten serie jag gjorde för ett tag sedan som heter My Life in Minecraft. Och ni kanske undrar hur den hade blivit redigerad idag. Eller vad jag tycker om varje del, då har jag också lagt till commentary. Och det kanske finns en del av er där ute som undrar varför det här kommer upp igen. Jo, jag har tagit alla delarna av den här serien och lagt ihop dem till en megavideo. För YouTube gillar verkligen långa videos. Och om ni redan sett de individuella avsnitten så vill ni nog spola helt till slutet. För det finns statistik där så kanske är lite kul att se. Men förutom det så tar vi och kör igång. Så innan vi börjar så kan ni se titeln av avsnittet här uppe och bredvid så kan ni se hur många procent av det avsnittet som faktiskt användes. Det här är ett sjukt jävla långt intro, vi spolar förbi det. My life in Minecraft. Jag hade tänkt att starta en ny serie med Minecraft som heter My Life in Minecraft. Och här är vår nya värld. Okej, så vi är i öknen. Så hela första säsongen av My Life in Minecraft är väldigt tyst. Det är ingen musik överhuvudtaget. Så jag tror det är okej att vi lägger till den musiken vi hade i säsong 2. Jag vill bygga ett hus, så vi behöver trä. Först tar vi och craftar vår workbench. Oj. Vi behöver bara en sån. Lägger den där. Sen tar vi och craftar lite plankor. En lite pinnar. Lite mer plankor. Och sen en pickaxe av trä. Oh, yay. Och nu gör vi två axes, tycker jag. Yay. Tjärko. Käft. Ah, putta inte bort mig. Dumko. Kom igen, tre stycken. Jävla lång tid det tog. Det är yxa. Fan, hur dum jag är. Oh, no crap. Solen börjar gå upp. Eller solen börjar gå upp, jag menar solen. Kommer snart börja gå ner. Thank you. Okej, vi vill ha vårt hus här någonstans. Jag kan gå upp hit och kolla vad jag vill ha. Den här lilla dalen här ser ganska bra ut. Vi har pumpar också direkt. Vi vill bara bygga något litet hus här. Kom bygga rätt och bättre sen självklart. Tjena gris. Jag lämnar kanterna eftersom jag ska ha stockare sen. Så. Ja just det. Fan, man dör ju här. Nu facklar jag mitt hus. Så, nu kan jag fortsätta med taket. Vilket vackert tak. Slup trä. Jag har tillräckligt med sten heller. Skulle bara kunna gräva mig rakt ner. Jag kommer ändå ha en gruva här någonstans. Jag tänker fortsätta bygga mitt hus här. Jag kan göra ett svärd. Oh yeah. Gudda lite gubbar. Jag blir så arg på mig. Jag har inte gjort dig någonting ens. Säger jag medan jag håller på att försöka döra. What? Oh, jag vågar inte vara. Oh crap. Kom igen, kan jag stäng. Oh, kom igen. Aj, jävlar. Åh, oh, han kom in! Ah! Nu ser vi en liten fin trappa nu. Och här har vi sten. Och nu kan vi bygga en jävla ugn. Börjar det bli dag nu? Yay! Ugn. Åh, vi har ingen kol. Hur kan det vara så här mycket creepers? Jag fattar inte. 6 stycken på ett ställe. Dö bara. För min skull. Tack. Yay! Nu skulle gärna en låt kunna komma igång. Och inte det där! Ge mig kött! 2 stycken. Ja, ah, generöst. Yay. Kol. Ge mig. Kol. Jag vill ha. Så trappen är hit. Och sen man ner. Hoppas jag bara att ha lite mer tur med att hitta en grotta här. Jävlar vad högt det var i tak där. Får sätta en tavla här sen. Så det blir lite fint. Ja, det är bra. Dölj problemet istället för att fixa det. Hur kan man egentligen hacka sten med en wooden pickaxe? Går det verkligen? Har man grillat? Glas, yay! Nu kör vi en sån här då. Lägger lite fönster. Bam, bam! Lägger lite fönster. Bam, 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 bam! Yay! Oj, jag börjar till och med bli dag. Ingen här. 2 där. Ibland är det bra att glömma av saker för att bli extra glad när man väl kommer på det. Vänta, va? Hej, hörna. Hej. Kan du släppa lite fjärrar? Jag hörde att ni var bra på det. Kom igen, hörna. Silver igen! Hur lätt har han gjort det att hitta på ytan? Ah, tiden då Notch var den enda som jobbar på spelet. Det är jävligt mycket nu. Jävlar, ännu mer. Helvete, lyckor då. Och där hittar vi en grotta med ännu mer. Jag vill kolla vad som finns här uppe faktiskt. Man måste se om det här berget. Hur mycket klockan? Eller hur mycket är solen? Jag vet inte vad man hugger de här bäst med. Men jag hoppas det går med en sån här. Come on, Jerry. När kan man ansöka till servern igen? Det vet vi inte. Och vi vet inte ens om det kommer bli igen. Och det blev aldrig igen heller. Vi borde köra live av Minecraft. Så vi får se live och sånt. Ja, jag vet inte riktigt om jag gillar det överhuvudtaget. Jag vet inte hur man gör och... Och vi har nu kört live över 10 år. Vi ses på fredag klockan 18. Förutom det så har min kompis Eken gjort en YouTube-kanal som några av er har sett. Fan, har han fått 12 prenumeranter på den? Jävlar, 12 prenumeranter, det är fan skitbra. Och nu börjar det bli natt så vi får gå in i grottan och gräva oss istället. Och vi kommer ner ganska
perfect här och vi hittat guld. Yay. Är det bara jag som inte kommer ihåg att jag sa yay så himla mycket i den här serien? Jävla mycket får. En creeper ute. Och en jävla massa grisar och får och... Alltså vad i helvete? Vad är fel med dem? Helvete. Varför gillar alla mitt hus så jävla mycket? Det undrar jag än idag. För det verkar fortfarande vara väldigt många som gillar detta huset när det är klart. Och jag tycker fortfarande det är jättefult. Det är mitt hus. Schas. Yay. Men jävlar vad mycket djur. Vi bygger en kista då. Vi ska ha våra wools i ordning här. Ge mig din hud. Kan man inte få det utan någon längre eller? Jo. Var det någon annan än jag så hörde det som ett nej. Om ni har kollat på Notchs YouTube-kanal så vet ni att han har testat att få in regn i spelet. Det är jävligt gött att sitta inne i sitt lilla hus där som han har byggt med regnar utomhus. Samma sak med kugghjul. Kugghjul är awesome. Han borde ta tillbaka det. Jag tycker än idag att han borde ta tillbaka kugghjul. Jag ändrar till peaceful för att jag vill inte dö direkt när jag väl är ute här i mörkret, så... Jävla fusk! Det gjorde jag även om det är många som inte ville. Vad är mitt hus? Här, okej. Okay. Och det är självklart får där, och ett svart får! Åh nej, det är detta avsnittet. Var beredda på cringe! Och by the way, min setup har gått från det här till det här. Nej men hej Julia, trevligt att träffa. Och det var så där My Life Minecraft avslutades. Ja, tack så mycket för att du kollat. Alla kan gå hem nu, jag har det så bra och sånt. Va? Du säger att det finns mer. Fan! Det är Julia här istället för Marcus. Jag tänkte att jag skulle vara här istället. Oh god, vi tar och spolar förbi det här. Det här håller inte någon röd tråd överhuvudtaget heller. Hon gör praktiskt ingenting i det här avsnittet. Så det är inget content per se. Det är jag som har gjort introt. Och jag har också gjort ett intro till Penguin KN nu. Så... Alla dessa introlåtar är faktiskt låtar som jag har gjort som har bara legat på det som jag inte gjort någonting med. Det har bara varit små snuttar överallt. Och det är faktiskt ganska coolt så vi tar bort en sin. Eller vad fan är jag? Cinemasins eller? Nej, vad fan? Fortsätt! You don't belong on earth. You don't belong on earth! Det här måste varit någon mening jag sett i en film typ den veckan. Jävel. Ta svärd för dig. Men... Varför nuddar den inte? Hur svårt ska det vara? Fan... Kom tillbaka här. Yay. Så vi tar detta. Ingen pumpa där. Yay. Yay. Så fan bra ut. Jag tar tillbaka allt jag sagt om att det här huset är fult. Jag tyckte tydligen att det såg bra ut då. Jag är inte helt high på hur man gör. Die. Vilket färgglatt skämt. Okej, det var lätt. Hatar den här sanden. Antingen hatar jag det eller så är det bra. Det är de enda två lägena jag hade på den här tiden. Light grey på hälften av bitarna. Så det börjar bli någonting. I alla fall, vi börjar få in ett golv här, ser jag. Ser du? Det var ju du som byggde det literally en sekund innan. Åh, jag borde grilla all min kött, jag vet. Men då måste jag stå där och det tar lång tid. Jag gillar inte slösa tid. Eller, slösa tid är inget problem, men jag gillar inte slösa tid för er. Så för det första behövde jag inte stå vid grillen för att jag skulle grilla. Så jag kunde lägga det på grillen under tiden jag gick ner hit. Men för det andra, jag gillar inte att slösa tid för er. Men den här videon jag håller på att klippa just nu innehåller ungefär bara 8% av varje avsnitt. För resten är slösad tid. Och så byter vi till våran... Sån här hacka. Eller järnhacka. Det tog mig två hela avsnitt att hugga det guldet. Och nu har vi en guld. What the fuck? Hur fan kommer spindel upptaget? Jag undrar hur. Det är inte som att den klättrar. Jag tycker man borde stapla såna här på varandra. I alla fall i ugnen. Okej, okay, så det märker lite mer sens varför jag inte ville stå och vänta eftersom de inte stackar. Glöm då det. Oh, jag flög nu. Hur fan gjorde den det? Är de på taket igen? Är det någon bugg att spindlar kan typ klättra på väggar eller någonting? Ja, Marcus, det är en bugg. Och just det. Fan, vad dum jag är. Jag var ju fan för mig att de kunde det. Klättra på väggen först. Kom igen. Åh, oh, nära, nära. Kom igen. Du kan klara det. De kan klättra på väggarna, men de... Klättrar inte på väggarna utan de bara petar lite på väggarna och så flyger de upp. Det är en sak jag fortfarande stör mig på än idag. Varför inte det är fixat? Varför inte bara rotera spindeln till väggen? Det känns som att det borde vara lätt. Yay. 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 Vill du dö som Per och Bertil gjorde? Rest in peace. Per och Bertil. Okej, okay, då det var faktiskt en sak som hände i juliavsnittet. Två grisar dog. Och det kom upp en rest in peace-skylt. Killed by me. Skulle det betyda jag då eller? Nej, det betyder någon annan. Jag tänkte bygga ett mining shaft här.
Däremot skulle jag kunna bygga en utbyggnad av mitt hus. Det tog 2 sekunder från att bygga ett mineshaft till att bygga ut mitt hus där. Skulle jag kunna bygga härifrån. Så här vet lite rum till. Jag vill inte att mitt hus ska ligga så medgrävt som det gör. Så jag tänker hugga upp lite sen här. Åh, den skulle jag inte ha tagit upp. Det skulle ju se fint ut. Det där dirtblocket var det som avgör det ifall det såg fint ut eller inte. Vilket program filmar ni med? Fraps. Oh my god, Fraps-tiden. OBS fanns inte med det här laget. Det är det, Fraps. Skatar du? Ja, jag skatar ibland. Oh my god, jag svarar på det i en sån här video. Building the building. Det är så bra titel. Jag gillar inte riktigt att ha grottan i samma hus som min byggnad. I alla fall jag har haft det varenda gång och har alltid det varenda savefil jag har gjort, så tänker jag inte göra det denna gången. Fast jag har gjort det denna gången. Men jag tänker inte fortsätta bara denna gången. Så jag täpper nog igen här faktiskt. Jag har så mycket sten så jag måste göra någonting åt det. Så... gick vi precis från att jag sa att vi skulle täppa igen den trappan till att sätta riktiga trappor där och bygga det bättre? Och så en trappa ner i lava. Så. Säg inte att vi har för lågt tak hela vägen. Ja, vi har så onödigt lågt tak. Och nu håller jag på att renovera hela grottan så jag skulle täppa igen för 2 minuter. Sen, vad är det som händer? Det är säkert dag ute nu. Yay! Och jag måste gå ut. Yay! Mm. Och jag flyttar de här fönstren. För de sitter på fel ställe nu eftersom jag huggde ner. Eller kör vi dubbelfönster. Det är snyggare. Det ser bättre ut. Så jag gör nog det faktiskt på alla ställen. Kör så här också. Åh, jag skulle kunna köra hela detta sitt fönster. Det är roligare att se vad man har utanför. Vad fan är det du säger, Marcus? Varför är du så jävla tyst? Jag hör inte ett piss. Ja, just det. Jag sa faktiskt att jag hade mycket skola någonstans. Så jag klippte bort. Så det kanske var det. Jag ska bygga mitt mining shaft. Jag tror nog jag ska köra lite så här udda hus. Att det är lite till botten och blir större högre upp. Så det märker sens att jag byggde det på det sättet. Obviously vill jag inte att spindlar ska kunna klättra upp. Men vad hände med mineshaften igen? Så bygger vi så att det går ut ett steg överallt. Runt hela huset. Och det är faktiskt sjukt att det här lilla beslutet av mig har gjort att väldigt, väldigt många svenska Minecraft-servrar har ett hus som ser ut ungefär på det här sättet. Med mindre botten och större toppen helt enkelt på grund av den här serien. Vilket är helt sinnessjukt. Och för er som inte gillar sådana byggnader, jag tar tillbaka någonting! Fast det är inte lugnt för han kan komma upp på den här sen. Preventer lite snabbt med sånt här. Jag kommer inte bort detta sen, så det är lugnt. Jag tog aldrig bort det sen. Det blev en del av designen. Har ni märkt att min röst ändras lite grann, så är det bara för att jag har varit sjuk precis. Och jag är typ fortfarande lite sjuk, så... Oh, det var det som var anledningen. Kan du inte lägga ut mer My Life in Minecraft? Nej, jag vill inte göra det bara för att jag vill hinna och redigera dem på detta sättet. Ja, exakt, Marcus. Det här sättet är väldigt jobbigt att redigera på. To be fair, det var förmodligen ganska jobbigt då. Jag hade precis lärt mig att redigera. Men alltså, idag hade det här bara varit ett skript som gjorde åt den, typ. Det tar ungefär väldigt lång tid. Ungefär 6 timmar att rendera ett sånt där avsnitt. Vad sa han precis? 6 timmar för att rendera ett sånt där avsnitt? Oh my god, idag tar det 6 minuter. I denna delen hade jag tänkt att göra dispensers. Alltså såna här lådor som skjuter ut saker. Jag behöver fortfarande golv, jag hatar att det ser ut så det gör. Och jag tänker fixa golv så fort det blir dag. Kan det inte bli dag snart? Jag ändrar mål hela tiden. Skulle inte jag bygga en dispenser precis? Body piece. Tvärtom. Crap. Så, edpiece, boots, och nu har jag ingen inventory space, legs eller hur den. Varför trycker jag på shift här sen? Jag är för van med att spela New Vegas. Jag är så avundsjuk att den här Marcus inte spelat ut Fallout New Vegas än. Oh yeah, Kevin som har gjort de här sakerna förresten. Det här huset påminner om någonting. Oh, det påminner om Stamsites hus i My Life in Minecraft. Det här landskapet är f*** up. Wow, jag har en grotta här. Kan vi ha skeletten här? Och det där är light grey dye. Gött. Man får 3 stycken av det. Gött, då kan vi fixa en massa. Jag behöver ändå massa mer sådana här, så jag tänker gå ut och hanta lite efter bone meal. Du har grey wool, tycker jag det ser ut som. Jag tycker inte det ser ut som någonting, för jag ser ingenting här. Jag ska ha ett sådana här udda hus som inte någon gillar. Jag tror faktiskt det var en del som gillar detta huset, Marcus. Men jag är ganska glad över att du också tyckte det såg dåligt ut då. Och även nu när jag är jag tycker det ser dåligt ut nu. Jag har aldrig tyckt att det här huset ser bra ut. Man kan inte slå dem genom fönstren.
Därför jag ska ha såna dispensers där ute. Jag vet att jag tänkte göra det detta avsnittet, men jag har inga pilbågar så jag kan inte göra det. Inga creepers här, inga creepers här. Nej, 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 nej. Ge mig ägg, jag ska göra en tårta. Här är frågorna som var viktigast från förra gången, för att jag kan inte riktigt tala nu när det börjar bli så himla många frågor. Wait, what? Innan den här punkten så tog jag alla frågor som fanns i kommentarerna. Det är fan chockerande. Varför visar du när du lägger ut trappor? Det är svintrökigt att se på. En anledning är för att jag vill inte klippa bort så himla mycket, för att då kanske ni kommer där och bara, när byggde du det typ, och det vill vi se eller? Jag vill bara lägga in här att än så länge så finns det inte ett enda klipp i den här serien. Vänta, jag ska ju bygga en ny gruva. Vad är det jag tänkte göra hela tiden? Äntligen, yes! Jag svarade lite en avgång av gruvöppningen. Och nu ska vi fortsätta den här grottan. Om vi gräver rakt ner här, då blir det här som en vattenhiss som många har viljat ha. Hur många menar jag när jag säger många, och fanns vattenhissar här? För ni om det räcker jag så här? Det tror jag inte. Fast det gjorde det. Så bra, vi skulle behöva stegar för att komma upp. Jag tvivlar på att stegar är en del av en vattenhiss, så jag har nog redan glömt av att jag skulle göra en vattenhiss. På något ställe man bara faller rakt ner i en vattenpöl, och något ställe man åker båt upp i ett vattenfall. Så jag hade inte glömt av, och jag förklarar hur det faktiskt gick till. Och det märker så mycket sens, för förr i tiden skulle båtar faktiskt åka upp i vatten. Det kan de inte längre. Kom hit, spindel. Försök klättra upp mitt hus. Oh yeah. Kollar precis efter min musläge. Oh jävlar, bra. Sense of control. Kom ut. Nej. Det är så jävla konstigt att se en pilbåge skjuta utan att faktiskt dra bågen. Och att äta mat gör ingenting eller bara försvinner. Tjena Kevin, det var länge sedan. Ja tjena, ja det var riktigt länge. Vänta nu, jag heter inte Kevin. Tycker Dina också det är lite konstigt att World 1 kommer här nere? Nope, de ligger ju obviously i datumordning, och den längst upp är den som var spelad senast. De måste konvertera den här världen eftersom de var på den gamla versionen och nu har de uppdaterat till ett nytt filformat. Åh, jag älskar den här grafiken nu. Om ni inte märkte vad jag menade där så var det Smooth Lightning som precis kommit till spelet. Sa du någonting, Gris? Ja, jag ska smälla in skallen på dig. Vad sa du, vill du dö? Okej. Okay. Och nu är det ju skitbra eftersom jag kan skippa nätterna om ni tycker de är tråkiga, eller om jag inte har någonting att göra på nätterna så är det bara... Yes, sängar! Sova. Jag gräver vidare lite igen. Så trä under. Wool över. Och vi får en säng. Och min säng, vad ska jag ha den? Här ser ut som ett sovrum, så jag tänkte... Jag ska faktiskt bygga två sängar så det ser bättre ut. Fan, jag behöver mer ull. Hur fan går den in hit? Den försökte sova med mig. Men hur fan kom den in dit? Spanar den bredvid? Finns det ingen limit på hur nära den kan spana? Det är inte ens dag. Han kanske störde mig den där jävla saken. Inte ens sova igen. Nu är jag ännu mer confused. Hur fan kunde han vara där? Vi såg tydligt att han inte gick dit. Det finns inte ett tak som är öppet. Det fanns inget... Hur fan kom han dit? Fast den här gången ser jag svärd markerat. Holy crap! Vad är fel med den här sängen? Jag håller med Marcus, det måste vara något jävla currykors eller någonting med den här sängen. Och för er som undrar vad det är, så är det någon snubbe som heter Curry som kom på de här linjerna över hela jorden som är typ en grid med 4 meters avstånd, och det har dålig energi i sig eller någonting. Så om du lägger typ din säng precis i ett kors av de här linjerna så ska du tydligen sova dåligt eller någonting. Jag vet, det finns ingen som bevisar någonting av det här, det är bara en sak en snubbe som heter Curry har sagt. Men han var väl en vetenskapsman eller någonting, så han kan säga grejer. Fungerar inte sängen? Alltså jag måste testa en gång till bara för att vara helt säker. Oh nej, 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 det kommer komma en creeper. Sprint. Nej, det blev fan dag. Så, fint, dubbelsäng. Jag gör så här bara för att vara säker. Det ser mer ut som en ritual nu, som att jag faktiskt ska samla de här monsterna. Oh yeah, jag gillar den här dörren. Så snygg. Varför la jag inte dörren där det faktiskt var öppet? Varför tog jag bort dörren för att lägga dörren där istället och låta det fortfarande vara öppet på hela sidan? Det är lätt att vara efterklok 10 år senare. Nu ska vi ner och hugga igen. Fast först ska vi stänga dörren. Oh, det här gör ont i min kropp. Jag hugga, hoppas hitta en grotta. Jag spelar Minecraft, fan vad kul det är. Yay, hoppas hitta en grotta. Gräver ännu mer. Jag var fan riktigt bra på att göra kommentarer på den här tiden. Lägger facklor, lägger stegar och gräver ännu mer. Där kom det. Här har vi en grotta. När kommer del 3 i detta? Har väntat jättelänge.
Let's go. Någonting säger man, någonting kommer att komma här. Men om det var någonting som sa det, så betyder det väl att någonting redan är där. Vi drar in här. Och här är ingenting. Var det inte där när jag var för? Det är diamant. Oh my god, 6 diamanter. Jag visste inte ens att jag kunde få 6. Vänta, va? Är vi inte där än? Ja, fan. Aj, jävlar vad ont gjorde. Aj, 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 aj. Holy crap. Oh shit. Sluta skjuta mig. Kom igen, va? Aj. Hjälp inte armor mot pilar. Det känns som man dör hur mycket som helst. Run. Aj, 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 aj. Inte bra. Aj, aj, aj. Ja. Här är vägen ner ju. Wow. Jag funderar på att köra en kamikaze här. Vänta, va? En kamikaze? Varför då? Då dör du va? Aj, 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 aj. Det var fel hål där. Kan du dö av det? Aj. Hur lång kan en fight mot ett enda skelett vara? Det är ett helt krig och det är bara en fiende. Kommer inte klara detta. Bygger lite armor här. Hit ska jag tillbaka och ge min revansch sen. Holy crap! Inte bra. En gris. Okej, du får vara in. Direkt när jag sa att han fick vara inne så gick han ut. Holy crap! Zigzag! Aj! Många som sa att sängen ska vara utanför väggen. Eller ett steg ut mot väggen. Jag lägger den där och jag lägger den där. Det make a sense faktiskt, för kurukorset var ju faktiskt där. Medan jag håller på detta så kan jag faktiskt snacka om att vi kommer on stream. Det var här det började, jag har lärt mig med en stream nu. Jag hade tänkt att ha det när jag fick 1000 prenumeranter, men det gick för snabbt. Det är faktiskt ganska kul att höra att My Life in Minecraft del 10, redan då är det över 1000 prenumeranter. Ja, det här är anledningen varför jag inte vill ha ett husdjur eller ha någon sorts husdjur. För då måste jag vara nära husdjuret hela tiden, annars försvinner det. Man borde kunna fixa någonting, typ ett koppel eller någonting. Som man kan sätta på alla djur. Och om du sätter det på det djuret så försvinner det inte från kartan någonsin hur långt ifrån det än går. Om du bara visste, Marcus. Om du bara visste. Jag kommer ihåg att jag älskar den här lilla låtsnutten när jag var mindre. Och det är värsta nostalgi för mig, du. Mitt hus ska bygga färdigt. Så det var någon som skickade en översättning av Minecraft. Så att hela Minecraft blev på svenska. Precis. Den jag fick var lite utdaterad. Jag kollade hur den var gjord och jag översatte spel. Eller tänkte översätta spelet själv. Fast sen kom jag på att det var jävligt mycket att översätta, så... Så spelet fanns inte ens på svenska vid den här tiden. Och inte nog med det, varför dör det alla får? Kunde de inte äta gräs på den här tiden? Det måste jag kolla upp. Okej, så jag kollar in fåren för att se om de faktiskt äter gräs. Och det blev en jävla rabbit hole. Kolla på detta. Först är det en not sheep. Sen droppar en mushroom när man dör den. Sen kunde fåret äta gräs, vilket är långt innan den versionen som jag kör på. Så de borde kunna äta gräs, right? Sen spanar de inte längre. Och nu spanar de igen. Sen kan de spana utan wool. Nu droppar de flinten steel eller gunpowder eller feathers. Nu droppar de inte längre mushrooms. Nu äter de inte längre gräs. Nu spanar de med wool igen. Nu droppar de white, grey och light grey wool upon being hit. Nu droppar de ingenting längre. Nu droppar de endast light grey wool. Nu droppar de vit ull istället för light grey wool. Om man slår ett får i multiplayer så får man unobtainable wool. Odödlig wool. Nu kan du färga alla sheep till olika färger. Nu droppar sheep inte längre wool när man blir slagna. Nu kan de föra bebisar. Sheep now eat grass and tall grass in order to regrow their wool again. Och det här är Java Edition fulla versionen 1.1. My Life in Minecraft var inspelat här uppe emellan de här två versionerna. Så i den versionen jag spelade på kunde de faktiskt inte äta gräs, men de kunde det innan och de kunde det efter. Bara inte precis då jag spelade. Och sen kanske jag lägger ut min översatta version. Fast den kommer fortfarande vara med mina ord, så... Så det båda inte gott för hela svenska folket. För jag kommer använda mina egna ord och jag kanske inte säger allting som andra folk säger. Jag känner att jag behöver säga förlåt till alla som säger skojar du mig eller det make alla ingen sense. Det var här det började. Den här trappan har ändå blivit en liten klassiker nu, känns som. Kommer ni ihåg den där klassiken? Jajamensan, du vet den där sanden som ligger i en perfekt hög. Det är en klassiker det. Eftersom den är så himla ful, men i alla fall. Det är bara dirt alltihop. Jord. Ja. Jag förstår att du försöker säga allting på svenska, Marcus, men det var mer sand än dirt. Det här ska jag täppa igen, för jag vill inte ha det här faktiskt. Även om det skulle vara bra att gå dit och massa. Jag vill inte riktigt ha dem i samma. I avsnitt 6 så sa jag exakt samma sak, att jag skulle ta och täppa över det där stället. Men istället så tog jag och renoverade hela och gjorde det bättre. Och nu säger jag exakt samma sak igen. Undrar vad som kommer hända. Så jag tänker täppa igen detta med grus eller nej.
jord. Och jag failade direkt. Inte ofta man har slut på jord så. Du borde börja ett golvet härifrån istället. Det hade varit mycket lättare. Så hade du sluppit ta bort den här jorden sen för att lägga golvet. Jag vill fortfarande kunna springa. Men nej, det går inte. Det är helt sjukt att man inte kunnat springa en gång i tiden. Det kom tydligen beta 1.8, vilket är senare detta. Toalettgolv. Lite mildare toalettgolv typ. Ah yes, det är bara 50% toalettgolv. Här kommer jag ha en trappa i alla fall. Jag funderar på om jag ska lägga den längst i hörnet. Och så gör vi detta till steg. Jag lägger det på mitt konstiga vanliga sätt. Marcus simpla trappskapning. Vill ni lära er det här sättet så är det bara att lägga ettan, tvåan, trean, fyran, femman och sexan i den ordningen. Det är väldigt, väldigt specifik ordning. Ni kommer inte få samma trappor om ni gör det på ett annat sätt. Jag vet inte varför jag tar det på det här sättet eller lägger det på det sättet, för jag lägger alltid onormalt. Fråga mig inte om det, jag vet inte själv. Lägger vi där, lägger där och lägger inte där. Så, jag funderar på om jag ska ha någonting under eller inte. Om jag ska ha den grottan där nere så skulle det varit bra om ni trappar där. Men för tredje gången, du skulle inte ha den grottan där nere! Om du bara gick och lägga trappor åt andra hållet så jag kunde lägga trappor här under också så att de blev... Om du bara visste, Marcus. Om du bara visste! Fast om jag skulle haft en väg ner här så skulle det varit finare. Men vi skiter i det så länge. Här uppe, vi behöver hacka trä, så vi hackar trä innan vi... Innan det blir natt. Hugg inte ner trädet, bara stå och hacka på det. Hugga trä. Vänta, vad sa jag precis? Klippte jag i videon där för att det tog för lång tid att hugga trä? Bravo, Marcus! Det här hade jag tänkt ha som balkong, så vi börjar härifrån då. Och antar att det blir ingången. Ja, nu måste det räknas som natt, så nu kan jag nog sova. Det är så jag brukar tänka när jag håller mig vaken i natten också, att det förmodligen inte räknas som natt just nu. Det där skulle vara bra om jag vaknade så på morgonen. Jag bara hoppade upp direkt ur sängen så fort det var morgon. Och jag visste alltid precis när det är morgon. Det här ska ju obviously vara ett skämt från mig, men jag tror att bara för att jag sitter helt ensam i ett rum och praktiskt har jag pratat med mig själv, så liksom det finns ingen energi att bounce off av typ, så min energi är bara hur låg som helst när jag berättar det. Det är ett väldigt konstigt hus, men jag tycker det ser helt okej ut. Först tyckte det var konstigt, sen såg det okej ut och sen blev det dåligt igen och nu är det bra igen. Från nu taket ska vara. Funderar på om jag ska köra runt glas uppe sig. En sak jag ska göra är att gå upp på berget. Kolla hur det ser ut ovanifrån. Det här är en grej som jag saknat så himla mycket sen i Lightrun kom. För nu kan du bara flyga upp i luften och bara kolla ovanifrån hur som helst, när som helst. Förr i tiden så byggde man literally torn eller liksom gick upp på bergen och sånt för att kolla ut hur stället såg ut ovanifrån. Det är så jävla cool känsla att behöva använda miljön på det sättet. Inte fint. Vi har ändrat åsikt igen, nu är det fult igen. Inte fint på något sätt. Jag tänkte att jag ska koppla in den här på något sätt till någonting annat som ligger här. Men jag vet inte vad. Jag funderar på en glasväg in i det berget. Och så kör man en väg in i det berget till gruvan. Och jag ska göra en liten farm också, hade jag tänkt. Innan den här videon är över så lägger de på det här konstiga sättet igen. My god, fanns verkligen inga så här snabbknappar eller att du kan dra ut dem eller någonting vid den här tiden? Vad fan, spelar vi egentligen LOL eller? Jag borde ha en dörr här tillbaka sen också. Jag tar alla här och nej, då kan de hoppa över. Crap. Vilken jävla stor hitbox det där staketet har. Vi kan ju lägga det precis bredvid det här, ta nytta av det här. Vi kan rinna ner här med. Ser lite trevligare ut också när det är naturligt vatten som rinner. Vad var det vi sa om att använda miljön? Att det var coolt, va? Jag hade tänkt kanske två såna här rader eller någonting, så det blir ändå dubbelt så stor. Att bygga staket över. Man var tvungen att lägga ett staket på ett block på den här tiden. Jag funderar på att köra varannat avsnitt byggavsnitt och varannat avsnitt äventyr. Det är många av er som har frågat mig att jag måste komma på en catchphrase. För att alla de populära youtubarna har catchphrases. Och jag tänker att min catchphrase är hela typ... Oh yeah! Oh nej! Jag vet inte om man kan räkna det som en catchphrase, men jag behöver använda min sten till någonting och... Varför inte? Man borde kunna ha halvsteg i glas. Om du bara visst... Eller wait, man kan inte ens göra det nu. Fan, man borde kunna göra halvsteg i glas. Kan du inte bygga en portal och åka ner till The Nether? Nej, jag vet inte faktiskt. Jag gillar inte The Nether. Jag gillar fortfarande inte The Nether. Det är värsta idén som någonsin finns. Jag önskar att de tog bort Nether och gjorde Railroad snabbare. Och ta bort det Lightrun också, medan vi håller på. Jag planerar faktiskt att ha en livestream varje vecka eller varannan vecka på någon speciell dag. Och sen dess har jag streamat varje fredag. Vi ses där på fredag klockan 18. Går vi in i Vault 16. Det säger säkert olika där varannan. Kom hit nu då. Monster från andra sidan. Just nu ska jag ta den diamanten så jag hade det. Nu händer det, nu händer det! Och det verkar inte vara så många här nu bara för att jag har lagt ut... Aj, aj, aj. Facklar. Wow!
Åh jävlar vad rädd jag blev. Kriget är tillbaka, den enda fienden som jag inte lyckades döda innan. Han är tillbaka. Jag tar nog diamanten sist bara för att vara säker på att jag inte förlorar den för jag dör. Nu måste jag gå och hugga kol i onöran. Eller, jag hugger inte kol i onöran. Alltså hela serien är fylld med såna här konstiga meningar alltså. Vi tänker gå in här ändå. För att det är ett skitstort rum. Jag har sett ett så här stort rum under marken typ. Du skulle bara veta, Marcus. Nu ser vi upp igen. Till de andra grottorna har vi inte varit i. Vi har hittat 19 iron. Och jag är ganska säker på att jag kommer att överleva nu. Så jag tar faktiskt där. Ser hur mycket det är. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 6, 5, inte 6. Jag har aldrig fått 6 faktiskt. Jag vet inte ens om det går att få. Boja! Där kom den. Let's go! Och obviously märkte att jag sa av det här själv. Det var någonting som ni sa till mig att jag sa. Och så tyckte det var kul efteråt. Det är bara 5 stycken jag har fått som mest. Så det här var ju i princip mitt största kap. Jag gillar att hitta guld. Men jag använder aldrig någonting. Så jag vet inte varför jag gillar. Wow! För fan vad rädd jag blev. Det är en slime. Ja, du dör dig själv, slime. Ja, han levde nog ett gott liv i alla fall. Jag har aldrig sett en så här, alltså, så mycket. Wow, en till slime. Wow! Det var ganska kul faktiskt. Holy crap! Aj, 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 aj. Min slime. Fan, creeper, du dör min slime. Ja, han hade nog ett gott liv i alla fall. Oj, jävlar. Det är väldigt udda explosionsljud. Och man kan bara slå på dem med handen för att aktivera. Min instinkt var fel. Jag tycker det låter som en skitbra idé. För jag antar att flest gillar om äventyr. Och en liten majoritet. En liten majoritet! Lion Wolf, vart är Wolfen och varför ljuger han? Tjena Max Nyman, och det här är den 30:e delen av My Life in Minecraft. Är vi redan på del 30? Jag kan ta lite redstone faktiskt eftersom jag antagligen kommer koppla någonting i framtiden. Ja, vad hände med dispensern från avsnitt 7? Uppdateringen har kommit och om du kollar på den här videon väldigt sent så har uppdateringen inte kommit. Vad fan snackar du om, Marcus? Vadå, om du kollar på den senare måste ju uppdateringen kommit med. Det ska ju finnas varje nu och det är ju det som är höjdpunkten i alla fall. Och den här vägen är evighetshög. Ja, vad kan jag göra ett ärende av tyr? Pratar han samma språk som mig? Jävligt mycket string de har på sig. Jag vet inte riktigt vart vargar spanas överhuvudtaget. Wow. Och jag hoppar som en kratta. Från mitt un kratta hoppar. Hur hoppar en kratta, Marcus? Det vill jag inte ens själv veta. Dort, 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 dort. Jag tyckte jag såg någonting. Den hoppade i vattnet. Jippie, jippie, yeah. Kom upp hit. Jag misslyckades. Okej, okay. Jag får bara hänga med dig hela tiden då och vänta till ett skelett försöker attackera dig. Jag behöver ben och jag behöver snabbt. Du kan ju ta och lägga benen på ryggen, Marcus. Alltså så att man lägger det i väskan liksom. Det är skitsamma. Kan man inte hugga av sitt egna ben för att få lite ben? Jag funderar på att använda F3 nu faktiskt. Egentligen är det inget fusk eftersom det finns i spelet. What the hell? Fusk! Wow, 2 creepers! Wow! Skämtar ni med mig? Vänta, så här precis, skämtar ni med mig? Inte skojar du mig? Det började inte här. Åh, oh, rosa får. Varför har du klätt ut dig till en gris? Hoppas den lilla räven har väntat på mig hela natten. Det gjorde den inte och jag hittade den inte igen. Så det betyder att hela avsnittet hade bara 1 minut wolf i sig. Och nästa gång så blir det antagligen ett byggavsnitt. Men vart är detta avsnittet ljög wolfen? Här kommer de mest upptummade frågorna för förra gången. TNT. Fin fråga. Och sitt så stod jag bara här. Ja, det var det enda jag gjorde i hela förra avsnittet. Och så ska jag gå hit bort och bara kolla lite snabbt efter någon varg. Även om jag inte har några ben. Men hur kan du gå, Marcus, om du inte har några ben? Yay! I alla fall så ser det ut light gray wool. Hela mitt ställe här ser ut som en toalett. Jag tror du menar 50% toalett, Marcus. Så, vi behöver ett golv här också. Vad ska jag ta för wools där? Red wool. Nej, det ska inte vara så här. Porrum. Vänta, va? Ett porrum? Allt rött har definitivt med det att göra. Nu kan jag på vad jag skulle göra. Är det en sån? Det är det. Bättre sent än aldrig. Det var bara 7 avsnitt sedan. Äntligen har jag gjort en dispenser. Så nu ska vi lägga den här någonstans. Och den här ska vi ha pilar i. Fast först så ska vi koppla den. Nu är den på.
Vill han av? Det är redstone. Här. Nu behöver det egentligen gå ner här ett steg med skit. Och vi har knappen under den här. Så vi vill att det ska gå upp dit. Det vill säga om vi nu trycker på den knappen. Så kommer den aktiveras. Fast nu kommer den skjuta så fort jag släpper. Går du bygger den i kant? Det vill säga att vi bygger där. Och sån där. Alltså jag vill bara säga att nu när jag väl kan redstone mycket mycket bättre. Så är det här painful att kolla på. Och då skjuter den. Fingre. Vi pilar i. Det här avsnittet börjar ta slut nu. Det enda vi gjorde var att bygga klart golvet och bygga en dispenser. Och det här var ett byggavsnitt. Det är en zombie här. Ho. Som vi hörde att du vill ha en pil i dig. Tillsammans med en gris. Det är ko. Kojävel. Det var lite kul faktiskt att höra dig kussa. Bara, står du i vägen? Oh yeah. Doppa över. Doppa över den igen. Bam! Oh yeah! Oh yeah! Det där ordet blev verkligen min catchphrase. Och följdfrågan på det tror jag kommer bli, vilket program använder du? Och det är Sony Vegas 9 jag använder just nu. Jag tänkte säga en sak om de här byggavsnitten och såna här saker. Jag tänker att jag kör så det blir istället. Så jag klipper bort varje gång jag snackar om såna här grejer. Men de senaste 3 avsnitten så har jag gått fram och tillbaka mellan hur många byggavsnitt det ska vara, hur många äventyrsavsnitt det ska vara och såna här saker. Och det här händer när man lyssnar på publiken för mycket. Så jag är faktiskt glad över att jag släpper det här vid det här laget. En achievement. Cowtipper. Cowtipper. Jag gillar faktiskt det här achievement-systemet bättre än det som är nu. Och jag ska gräva under ägget. Det var ett ägg här så jag antar att det fortfarande gills. Så praktiskt taget, det var folk i mina kommentarer som skrev att om man hugger ner under ett ägg så finns det skatter där. Och det är också anledningen varför det hålet finns där. För när jag skulle göra det första gången för typ 10 avsnitt sen så grävde jag bara en pytteliten bit och sen gav upp på det. Men enligt många så ska det vara väldigt bra nu. Tycker det är lite roligt att man klättrar med midjan nu gör man. Bara för att man inte ska kunna ta dubbla stegar. Det är inte för att man inte ska kunna ta dubbla stegar. Det är för att du inte ska kunna ta hälften så många stegar. Och det verkar som att den uppdateringen precis kom, för att i grottan så har vi fortfarande den hälften stega tekniken. Ja, det är bättre att man inte behöver ta, eller om man inte kan ta dubbla, för jag hatar när folk tar dubbla. Jag har bara 2 lägen. Jag antingen hatar eller så är det bra. Men jag har hittat en grotta och där har vi kol. Här har vi en jävla massa kol. Silver, mer silver, guld, silver, silver. Och jag kan ju säga att jag hittar jävligt mycket silver. Men sen kanske inte var det bästa heller, men det var jävligt bra. Gräv under ett ägg, taktiken confirmed. Och här är bedrock. Jag måste markera ut detta så jag vet vad det är. Och jag har gått över 3000 prenumeranter. Oh yeah. Det är hur mycket som helst. Tack så mycket för alla som prenumererar. Prenumererar? Fast nu kommer ett annat hinder som är bilskolan. Jag hade tänkt att köra uppkörningen och teoriprovet snart så. Jag hatar verkligen att övningsköra. Och jag använde 36 lektioner, vilket jag har hört är över average. Och körskolläraren tyckte inte att jag var redo även efter alla de lektionerna. Men anledningen varför jag gjorde uppkörningen var för att min farsa fick nog och bara, nej, du behöver inte mer. Du kör hur bra som helst. Nu gör vi uppkörningen. Så han praktiskt sagt tvingar dem att boka uppkörning. Och det gick ju, så han hade ju rätt. Uppkörningen gick skitbra. De bara skävar mig massa jävla pengar. Nej, jag vet inte, men jag hatar verkligen. Och jag har det nyaste touchpacket av 90GQ. Oh my god, hotbaren har äntligen blivit genomskinlig. Det är den största ändringen i 90GQs resource pack som jag älskar. Att hotbaren inte är bara en grå klump. Som ni ser har hela GUIt ändrats. Och så där ser det ut än idag. Någon kommenterar att jag skulle göra 2 hus och bygga en bro emellan. Och det tycker jag är en bra idé. Av hatar och att det är bra så väljer jag bra. Så den här kommer vara övervåningen på det. Så det huset går in i ett hus som ska vara här borta. Här ska man lite väg. Nu är det här mer som en balkong och jag tycker faktiskt att det ser ganska bra ut. Och så kommer det gå in i väggen och sen kommer det gå ut en liten sak där uppe som går ut ur berget. Man ska kunna se ner på mitt hus. Det är vad jag har planerat. Jag börjar faktiskt gilla det här mer. Jag gillade inte det huset först, men det kändes lite praktiskt när det faktiskt var så här just nu. Vi är tillbaka till att gilla det igen. Jag är chockad över att ingen sa till mig att man kunde använda skift. För att lägga in saker i lådan snabbare. Eller att ta ut saker i lådan snabbare. Vänta, så det gick? Jag trodde bara det inte var en funktion än. Vad i
fan är det här för musik? Tjena, det är Marcus Nyman. Låt mig fixa det där, Marcus. Tjena, det är Marcus Nyman. Det är väldigt många som klagar på att jag säger mitt namn för snabbt så att det låter som Max Nyman. Mitt internet kunde inte ens gå igång. Jag kunde inte komma in på Google när det var som värst. Alltså. Så jag tog det här helt ur kontext bara för att jag sitter och snackar om någon jävla serverhosting och att ni kraschar min server och så vidare. Men jag sa Google! Jag har inte bytt över till Google än och jag sa Google hela tiden där var liten. Det verkar som det inte var så många som gillar min Penguin K1-låt eller. Undra varför? Jag fattar inte. Jag kan ju säga att den inte var riktigt seriös den låten. Säger du att den här låten inte är seriös? Kevin, som heter han, det är inget snack om ett annat namn. Om aldrig när någonting kommer fram eller väl kommer fram så är det Penguin time. Jag kunde aldrig anat. Och jag vet att jag inte är bra på att sjunga. Take me to church, I worship like a dog at the shrine of your lies. I'll tell you my sins so you can sharpen your knife. Offer me that deathless death. Good God, let me give you my life. Take me to church. Vad menar du, Marcus? Dörr där. Jag funderar också på att skapa en ny kanal. Stämsite extra kommer upp nu. Ni vill ha ruttgoller. Jag ska ha ruttgoller bara för det. Om det får bli ett porrum ifall ni vill att det ska bli det. Jag borde haft röd säng och så dock. Wow, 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 Marcus. Vi behöver inte gå all in. Boom. Masterbird. Kärlam. Får, mina. Hejdå. Bam. Det var värt det. Mördare! Eller just det, för jag har mördat djur varenda avsnitt. Hur kom ni på namnet 90GQ? Betyder det något? Nej, det betyder egentligen ingenting. Det är fel, det betyder faktiskt någonting. Det betyder 90G är för 90 graders bilen. Det var ett projekt jag hade i skolan en gång. Där man skulle bygga någonting som skulle förbättra society. Och jag byggde den här bilen som kunde köra i kurvor och så glida upp på kanten lite grann. Så det blev som att du åkte en berg-och-dalbana när du bara åkte på en vanlig väg. Jag vet inte riktigt hur det här skulle hjälpa miljön, men det är därifrån 90G kommer ifrån. Och det sista Q:et är från Ocarina of Time när jag skulle skapa en ny save-fil. Jag klickade in 90G för det var det jag höll på med. Och så tog jag någonting som såg coolt ut och det var kul. Det tog mig bara 18 avsnitt att få nog av det långa introt. Och nu kommer det så här härligt genereringslagg. Jag tycker faktiskt att det är lite gött att lagga lite fram så här. För att man känner att den verkligen jobbar med att få fram den nya världen. Man bara, oh yeah. Catchphrase! Det här är inte någonting som ska vara fint så... Klaga inte på det. Det här ska vara som ett litet torn när jag kan stå här uppe. Och det är enda träd som lyser. Yay. Är det bara jag som gjorde så här då? Alltså faktiskt gömmer sig för natten? Nej, det verkar ju ganska säkert för att jag drar ner. Oh shit, jag har inga pilar kvar. Jävel. Det verkar faktiskt ganska säkert, jag håller med. Skojar du mig? Yes, där kom den. Skojar du mig? Där är en av dem. Lär er av mig. Du ska inte döra mig nu. Fattar du det eller? Just det, gå och se. Helvete! Skjut mig inte. Skjut den spindeln. Åh, jävlar, de dör varandra. Där är mitt torn. Här borde mina saker ligga. And I'm sure they do. Dör nu, jävel! I'm not afraid of you. It's an optical illusion. Va? Ganska säker att den referensen är från Shaolin Soccer. Well, I'm not afraid of you. It's an optical illusion. Vad dum jag är. Jag kom på det nu. Kan ju fan sova bara och sen gå dit och hämta mina saker. Kan jag inte göra någonting med det, för jag har inte tillräckligt mycket ben. Jag har inga ben med mig överhuvudtaget. Och det är en till hund. Och det är en till hund. Och det är en till hund. Och det är en paradis av hundar. Här. Allting ligger kvar. Gött. Mina saker. Det är som att ha en andra födelsedag. Exakt, det är inte som att ha en födelsedag. Det är som att ha en andra födelsedag. Man måste ha två för att känna den här känslan. Vilket fint landskapsgenererat landskap. Som vi alla vet kommer ju denna Let's Play sluta någon gång. Men efter det, lova att inte sluta med Let's Plays. Och nu över 10 år senare håller jag fortfarande på. Vilken banger låt och inte nog med det, Railroads. Se ingenting. Och det är massor av saker efter mig. Jag kan inte se var jag kör, går någonstans. Jag kommer landa på det berget bakom. Oh, aj. Den gjorde inte
Så ont faktiskt. Och där har vi den. Ett skelett på en spindel. Just det, det var någon som frågade väldigt tidigt för jag kunde hitta ett skelett som rider på en spindel. Den rider på en spindel. Holy crap, jag kommer dö av en skelett som rider på en spindel. Nej, jag dör den. Yay. Men vi fick se skelettet på en spindel. Det var någon som skrev att jag skulle leta efter det. Nu har jag hittat det. Någon sa att jag skulle göra en railroad och det är det jag ska göra i detta avsnittet. Så mycket grejer jag gör har liksom inte riktigt någon mening i den här serien. Det är liksom förra avsnittet så var det så här, jag ska gå ut och hämta pumpa även fast jag redan har pumpa. Och till slut så dog jag och hittade en räv istället. Ja, nu ska jag ut på rävjakt istället. Och nu var det någon som sa att jag skulle göra en railroad. Ja, då ska jag göra en railroad istället. Alltså det finns liksom inte något mål riktigt. Det är bara, jag bara gör grejer och så får vi se vad som händer typ. Ja, men lite guld till någonting ändå så skulle jag kunna göra allting till detta. Så här utanför vi har en station som ska leda till min grotta. Oh yeah. Undrar vilken grotta den kommer leda till, för vi har tre nu. En under huset, en utanför huset och en i berget. Och här borta någonstans kommer jag ha en grotta. Om ni gissar den fjärde grottan så hade ni rätt. Så man lägger den här. Bam. Hoppa på. Vad fult det kändes när man puttar den verkligen. Den puts verkligen direkt. Jag är så ovan med detta att det inte är sant. För er som inte vet så var single player och multiplayer två helt olika spel praktiskt taget. Så single player hade ingen delay till någonting. Nu i dagsläget så hostar single player en multiplayer server automatiskt åt dig. Så man spelar alltid på en server tekniskt sett, men det känns som en single player. Och det gjorde de för att då kan de jobba bara på multiplayer och så kommer single player bli likadan. Vilket är skitsmart, men på den här tiden var det inte så. Aldrig sett det lagga så lite. Som de flesta vet så tog jag studenten för några dagar sedan. Yay, grattis Marcus! Eller glada ägg. Sluta stirra på mig. Till och med äggen blev glada av att jag tog studenten. Ska vi ta och bygga några trappor som vi ändå inte har plats för. Så, lite finare stationer. Jag hade bestämt mig för att framspola detta. Så vi ses när jag har kommit längre bort. Vi får vår första timelapse, let's go, men inte nog med det. Den här låten är faktiskt den enda låten jag gjort som har riktig gitarr i sig. Och jag kan inte spela gitarr, så jag spelar in den här låten för att jag spelar in en gitarr där jag gjorde olika noter bara för sig. Och sen klippte upp det, men det låter som att de faktiskt spelar den här låten på gitarr normalt. Det här var förr i tiden när timelapses varar hela låten som vi spårar förbi. Och jag har dörren öppen, jag river inte ner, det verkar inte. Skoja. Det här är inte någonting jag har redigerat in, det här är literally i serien. Så jag har faktiskt börjat redigera en del nu. Okej, okay, så jag antar vi vill ner den här gruppen. Det här är en gruva, all right. Det där är en referens till någonting också, men jag kan inte riktigt sätta fingret på det. Okej, jag får väl gå ner hit då. Sen får jag bygga på den här medan jag explorar. Det finns ingenting här. Ta den här kolen för att jag glömmer den. Ni kanske märker att jag inte har med så himla mycket från gruvorna, men det är för att jag bokstavligen går runt där och bara kol, iron, järn, jag tar det här sen. Är det någonting här? Nej. Och så vidare hela tiden. Det ligger bra att ta det. Vi går hit bort. Nej, jag gick in. Ännu mer kol. Ännu mer kol. Någonting säger mig att jag kommer säga det väldigt mycket. Mer iron. Mer iron. Ja, kol. Ännu mer iron. Var kommer all iron från? Sjuk mängd iron här. Och så mycket guld har jag. God. Inte bra att gå här på natten. Så jävla säker railroad. Jag borde göra det här typ. Ska jag fylla den här från? Det där är faktiskt smart. Nej. Oh yeah. Alltså jag börjar typ värma upp till att det där är faktiskt en ganska kul idé. Att ha en sån utanför här. Tja. How's it going? Du kan väl filma dig själv när du spelar. Som du gjort i andra avsnitt. Wait, hade jag redan börjat ha cam i andra avsnitt? Jag skulle kunna göra en extra video som man skulle kunna sätta på. Samtidigt att man har två YouTube-rutor bredvid varandra. Det är en sjukt dålig idé. Jag är glad över att jag inte gjorde det. Ej, nytt intro. Men inte nog med det. Det här introt är faktiskt lite mer intressant. För jag vet inte om ni tänkte på det här när ni såg den här serien första gången. Men de här facklarna som faller ner faktiskt lyser lite grann. Vilket är en ganska nice detalj. Å andra sidan så blir det lite overshadownat bokstavligen av shadow från block som faller högre upp. Vilket gör att hela bilden typ blinkar och grejer bara för att blocken är för nära ljuskällan. Så skuggorna blir så himla stora att de täcker typ hela skärmen. Jag ska fortsätta på den här grottan vi gjorde för dem.
Och jag bara suttit sån här bara för att jag skulle komma upp. Men jag kom inte upp ändå, så... Den här bilden är helt förstörd. Det jag gjort här är att jag har dragit upp ljusstyrkan så mycket jag kan och sen typ lagt till kontrast på det och grejer bara för att försöka få det någorlunda okej att se. Men det som händer är att det pajar hela hotbaren och ifall jag öppnar inventoriet så är det helt kört. Det ser åt helvete ut. Så jag borde gjort det är att jag borde höjt ljusstyrkan på de mörka pixlarna endast och inte de ljusa och inte lika drastiskt så det ser ut ungefär så här. Och om jag öppnar inventoriet till detta så ser det också okej ut. Jag kan inte se ett skit. Men jag hade tänkt att vänta på Adventure-uppdateringen. Och då hade jag tänkt skapa gratiset. Så jag borde göra byggavsnitt tills jag väl kommer hit. I Adventure-uppdateringen var då de la till en hungerbar. Fan vad länge sedan. Och när Pistons kommer, då kommer... Ja, då kommer jag go wild med det, om man säger så. Just det, Pistons kommer också i den uppdateringen. För andra så är jag arbetslös och håller på att ta körkort. Så just den här tiden är ju jobbigast. Sen när jag väl fått ett jobb, sen när jag väl skaffat körkort, då är liksom, då är livet komplett sen, så... Exakt Marcus, livet är komplett sen, det är liksom, det är klart. Då kommer jag kunna ge ut datum på när jag lägger ut saker. Och 13 år senare så har jag fortfarande inget schema på videos. Jag tycker inte att ett schema på videos gör YouTube kul, det vissa klarar av det, absolut, men jag klarar inte av det, jag gör mig bara stressad och så vidare. Och jag gillar att vara spontan och bara lägga upp vad fan som helst när jag väl har lust med det. Jag menar, denna videoserie, det är literally ett praktexempel. Antagligen. Jag tänker inte lova någonting för... Jag lovar ingenting så jag ljög inte heller! Så när jag väl skaffat ett fast jobb och har köpt en ny dator och skaffat körkort, då... Nej, lova inte! Lova inte! Nästan lova att jag kommer lägga ut datum för avsnitten. Bort med er. Bort. Bort. My god, du har en yxa, Marcus! Ser bra ut. Nej. Så nu har vi en liten gång här. Saker är lite mer kopplat. Vi vill kanske ha en gång åt andra till och med. Så den går runt hela huset. Och sen skulle jag vilja ha någon liten backyard här. Så jag drar fram lite grann. Får gärna skriva vad ni tycker om grus nu. Exakt, skriv under den här videon vad ni tycker om grus. Jag tycker att det är stenigt och ja, man kan gå på det. Nej, skämt åt sidor, jag bytte gruset i texture-packet här så det är därför jag frågar. Kan du göra en tutorial på hur du gör dina intros? Det hade varit skitkul att se mig göra en tutorial på Cinema 4D, vilket var tre programmet jag använde på den tiden. För jag bokstavligen kunde det inte. Alla tre program beter sig ungefär likadant. Så här har vi Blender, här är ett exempel. Här har vi en kub. Jag kan flytta den kuben och lite såna här saker. Men när ni tänker er att ni ska göra någonting med den här kuben så kanske ni tänker att man kan ta en punkt och sen typ flytta den. Det visste jag inte hur man gjorde i Cinema 4D. Det mest simpla basic movet visste jag inte hur man gjorde i Cinema 4D. Jag hade ingen aning hur man selektade liksom olika grejer och flyttade det separat från helheten. Så allt jag gjorde var att lägga till modifiers som till exempel simple deform och bara böjde den här på det här sättet istället. Och sen när jag behövde göra det igen så bällade jag till ett till simple deform och böjde på något annat håll. Och det är fan helt sjukt att jag lyckades göra det här. Här introt med bara de här teknikerna. Jag rörde inte ens en 3D-punkt för det här laget. Det borde vara mer imponerande än någonting annat. Titeln har ju inte fel. Det som hänt då är att jag har köpt en ny dator. Woohoo! Oh my god, vi slipper 20 fps nu. Det är en liten förtjänst av er faktiskt. För att ni har tydligen klickat mina reklamer ganska mycket. Och det är jag väldigt tacksam över. Jag tänker ha detta avsnitt i full HD. Det vill säga 1080p. You go girl, eller you go guy. Fan, det fungerar lika bra. Ni kommer säkert märka också att det laggar mycket, mycket mindre i mina videos nu. Eftersom jag inte kunde spela in i 30 bilder överhuvudtaget förra datorn. Utan jag kunde bara spela in i 20 bilder per sekund. För det första, ja, jag märkte det instant. Jag behövde inte ens höra att jag sa det där innan jag märkte att det var 30. Men inte nog med det, man kunde inte ha 60 på YouTube den här tiden. Så det ser fortfarande lite chopp ut i jämförelse med hur det är nu. Jag tror det var någon som klagade på att det var lagg med virus. Det hade han väldigt rätt i eftersom det antagligen var det. En person klagade, men nu har jag fixat det. Vi ser hur vi vill ha det. Ska jag gå ut här? Jag tycker detta blir en ganska bra höjd. Så, och här uppe kommer jag då bygga ett rum sen. Som kommer gå ut här. Och här kommer det finnas en liten balkong som man kan se över hela världen. Jag har på far och jag har på allting jag kan ha nu, så världen ser mycket finare ut nu. Yay! Så, vi ska inte någonstans, vi ska hit in. Men vad? Dit in är ju någonstans, eller? Jag hade tänkt ha väggarna fulla med vatten, eller fulla med vatten. Vattenhiss fungerar inte att göra längre. Sorry about that, jag gjorde den för sent. Men skulle jag gjort den så
skulle den inte gått att använda just nu. Och nej, inte vattenhissen, men den kommer komma tillbaka igen i en annan form senare. Men däremot är My Life in Minecraft över sen långt tillbaka vid det laget. Vi ses till nästa gång och tack för mig. Jävel. Jag ska avsluta mitt avsnitt. Men va? Det är härifrån antagligen. Kom igen. Kom igen. Oh! Du har öppet hela taket här. Jag stänger av utan att gå och lägga mig då. Det är faktiskt lite kul där. Jag har inte sovit än. Och det är många som sagt att det var den här dörren här borta som var öppen. Yes. Kom igen, kom igen, kom igen, kom igen. Yeah. Så jävla otippat att det är en dörr som är öppen på helt andra sidan huset i en annan byggnad som gör att jag inte kan sova. Ba-la-la-lo-la-la. Det där skrämde mig lite. Jag vill bara hitta en björk så jag kan plantera mina egna björkträd sen. Någonstans måste det finnas. Där! Yes! Björkträd ser ut så här nu. Och ja, hur kan de se ut som... Eller varför ska de se ut som... halva trä logs, och det är för att det här ska se ut som sån det. My god, vad långsam jag var på att få fram någonting på den tiden. Det ska se ut som en sån här log cabin där det ligger logs liksom i en jävla stuga skit. Så när jag lägger massorna här på varann så ser det ut som om det ligger trä på varann, så logs på varann. Jag skulle kunna göra en gång till den här undergången här också. Och då kommer du ju se lite antagligen så vet du som vi kör logs här med. Yes, jag älskar det. Det finns en väg till jordens undergång. Där i mitten. Yes. Piston. Så jag antar att uppdateringen redan kommer nu. Jag sa ingenting om det. Jag bara gjorde en piston och den skulle också komma uppdateringen tydligen. Så ja. Yeah. Nu, jag hade tänkt att bygga en dörr med sån här. Men jag vill komma på någonting annat också. Typ om monster står ut för mitt hus eller någonting, ska jag kunna putta ut hela väggen eller någonting så att de... flyger och äger sen en hemlig gång öppna sin marken och jag ska kunna rymma eller någonting liknande. Så där hade jag helt glömt av, men tydligen bytte jag musik bara randomly introt här. Då kommer en två pistons ligga där. Det kommer ligga en repeater här. Så lägger de här. Här. Vad skulle jag lättast kolla åt? Man, det skulle vara kul att man kunde ha spaken på själva dörren. Så tryckte man upp den så åkte den in och så har vi en spak. Oh yeah. Vad sa han? Oh yeah, var det catchphrase igen? Num, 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 num. Tänk dig att du är ute i skogen och du är så jävla hungrig. Du har lite liv helt enkelt. Vad tänker du först då på? Att fiska och liksom äta fisk som man... Jag vet inte om man brukar göra det, men det låter som ett jävla bra sätt. Gav jag precis ett alternativ jag inte ens visste om ifall det var bra som det bra alternativet? Eller äta upp tre f***ing grisar. Eller fyra grisar. Jag tror bokstavligen hela skämtet var bara att du hade inte ätit fyra hela grisar. Precis som du inte hade ätit typ fyra hela limpor liksom. Jag vet inte om det riktigt kom hem. Det lät mer som en så här, borde du äta fisk eller borde du äta gris? Men inte nog med det, jag åt den fjärde grisen utan att ens vara hungrig. Fan vad större. Redstone, kom hit. Det här är en väldigt stor anledning varför de här avsnitten blir klippta så himla mycket. Bara för att jag börjar någonting, upptäcker att det finns ett material jag inte har. Så jag måste gå och skaffa det. Och så får ni se hela vägen in i gruvan där jag ska leta efter redstone och hålla på. Och sen kommer jag hem igen och upptäcker att någonting annat fattas. Och så måste jag skaffa det. Och så går jag ut i villverket och letar efter det liksom. Det har hänt så många gånger den här serien nu. Jag borde bara klippa bort de delarna. Ja, det här tar så lång tid att hugga. Upp. Och referens till den låten som alla gillar men som jag inte gillar alls. Håller du en karta medan du klättrar, då håller du inte i stegen alls. Då håller du bara kartan så att du klättrar med fötterna typ. Helt sjukt. Han är ju jävla galen här. Jag vill ha min redstone. Damn it. Då är det dags att skaffa nästa grej. Här kan vi lägga de två. Och där är vi sådana som åker ut.
och sådana som åker in lite senare också. Det blir lite mer effekt på det. Så det blir wow. Perfekt. Marcus, vilket program använder du när du gör dina låtar? Fruity Loops. Och jag skulle använda det också om inte jag blev bannad från det bara för att jag lånade ut min nyckel till en annan person. Och det fick mig ett crap. Jag är ganska säker på att den här introlåten användes på grund av att jag hade slut på låtar att ha i början som så här små snuttar. Det är Marcus här. Ja, ni trodde jag skulle säga, känner du Max Nyman? Men det gjorde jag inte nu. Så käft. Så där kommer det vara det strecket av trä som kommer gå ut sen. Så sen kommer det komma här. Väldigt många som, eller väldigt många, det är några som har klagat på att jag är väldigt seg på att lägga ut videos. Och att de har blivit väldigt dålig kvalitet på senaste. Jag har ju nu kollat på de första avsnitten och jag har kollat på de senare avsnitten. Och jag tycker helt ärligt att de är typ lika jävla dålig kvalitet. Hur kunde någon ens se skillnad på detta? Det var förmodligen några som var så här: ja, men jag vill ha ett äventyrsavsnitt, och så var det ett byggavsnitt istället. Och på grund av det tyckte de att det var dålig kvalitet. Jag gör ju massa saker åt folk också. Jag vet inte om ni såg Kevins nya bakgrund. Så här är vårt lilla rum. Väldigt ljust och fint. Där är när man sitter och pratar med folk. Och här är en ensam bord. Om man är ensam så kan man sitta där och äta. Så nu har man en liten god plats här. Och så kan man se allting här nerifrån. Jag vill leta vargar nu. Då ska vi se hur detta går denna gången. Där är det en. Ja, får. Sicken fårskalle. När man väl är ute så här och ska leta efter någonting, då känns som dagen är hur lång som helst. Men när man sitter och bygger så känns det som om dagarna bara flyger förbi. I alla fall, jag måste avsluta här så... Så helt enkelt, ingen varg denna gången heller. Bättre lycka nästa gång. Mitt mål var att hitta vargar, så... Och det börjar bli natt. Så jag måste hitta ett litet snabbt shelter. Vad är det, spindlar och skit? Kan det kanske vara monspawner? Det är jävligt mycket på samma ställe. Indeed! Nu måste vi alltså lista ut vart deras lådor är. Ligger de där? Indeed. Kistan borde vara typ där. Kan jag nå den där? Hej. Jag ska bara sno dina saker lite snabbt. Och så kan jag ta dina två spannar här och dina sadlar. Jäklar vad shit grejer det var i såna här lådor förut. Så, vi har officiellt hittat våran första monspawn här. Då kan jag säga det tills nästa gång. Tills nästa avsnitt. Jag vet att det blir lite kort, men det var perfekt slut här. Så. Just det, så nu Vegas började glitcha som fan när raminnet tog slut i renderingen. Och då blev det så här. Det är som att videon försöker säga någonting, men den kan inte riktigt. Den lyckas inte få ut sin röst. Shiloi allesammans, det är Marcus. Shiloi? Shiloi? Tyckte jag hörde en hund här förut. Oh, vart? Där. Hund, kom hit. Aj. Ja, oh, du älskar mig första. Förra. Äntligen fångar jag en varg. Det var alltså 14 avsnitt sedan i avsnitt 13 där jag försökte fånga en varg första gången. Du kan gå på den här lilla vägen här. Nej, hoppa inte ner. Du kommer dö. Är du galen? Okej, du är där nere nu i alla fall. Ah, hem, ljuva hem. Och barn som skriker utanför. Här är livet. Wait, what? Jag kommer att avliva den hunden någon efter jag har gått på jakt. Det där låter hur grovt som helst. Varför skulle jag göra det? Jag måste ju mena att den förmodligen kommer råka dö. Inte att jag kommer avliva den. What the hell? Om någonting säger man att det inte riktigt ser ut som brygga eftersom det är inte så himla för att det är så himla grunt. Jag måste ha en tv här. Det här får vara mysrummet typ. Eller av vardagsrummet. Det ser ut som stöd och vi har soffa i det. Det är väldigt som man skriker ut alltså. Det vi kommer ligga där. Kommer det bli bra här. Kontrasten alltså när man hör massa skrikande ungar utanför fönstret samtidigt så jag sitter hur lugnt som helst och placerar ut möbler i Minecraft. Så, och så ska vi lägga en högtalare här. Med en högtalare där. Att se alla de här tavlorna igen ger mig nostalgi som fan. Det är bara tavlor i 90GQ Stage Pack. Det blir som någonting har dratt världen isär här. Man ser här är att
natten dragit ut åt båda hållen. Du kan ligga i min säng faktiskt. Jag gillar att sova med vargar. Om ni inte upptäckt det än så har jag installerat ett mod som gör att man kan se dubbelt så länge det är bort. Ofta jag gjorde det redan på denna tiden, för jag har ett sånt mod nu också. Jag kan inte leva utan det, alltså, så fort jag tar bort det känns som att jag är blind typ. Men att jag gjorde det här med är jävligt coolt. Jag tänkte springa upp här någonstans. Antagligen sand, för att jag vill ha sand. Och inte gräva det. Kommer ni ihåg vad jag sa i förra avsnittet om att jag liksom gör en grej och sen försöker komma på en anledning att göra det? Det här är exakt så. Jag har en bomb och jag bara, jag vill spränga någonting. Men vart kan jag spränga den mest effektivt? Alltså det är inte så här att spränga är mest effektivt, utan hur kan jag spränga mest effektivt? Jag ser inte någon nödvändighet att spränga en bomb, men jag vill spränga en bomb. Jag springer dit. Jag ser några dog jag. Där borta finns ett grymt berg som jag lugnt kommer bygga ett hus i någon gång. Ganska säker att jag aldrig byggde ett hus där. Jag funderar faktiskt på om jag kanske till och med ska göra en ny farm där man bygger pistons upp och åt sidan så att den putter först, eller drar upp dem och sen putter bort dem och så hamnar de i någon vattenflod eller någonting och så kommer de ner. Undrar om det här var någonting jag faktiskt kom på själv eller om jag hade sett tutorials på det. För att jag har inte för mig det fanns så mycket tutorials på den tiden. Och idag är det typ majoriteten av sätten som folk gör farmer på. Och antagligen 30 också, för det här kommer bli ett dubbelavsnitt. För att jag har precis tagit körkort, woho! Grattis Marcus! Jag ska sätta en workbench där. Yay, så när man vill fylla våren så är det bara... Oh yeah. Den lilla maskinen tog sjukt lång tid att skapa och jag bara klippte bort allt det där bara för att det var helt onödigt egentligen. Vi behöver bara se resultatet. Den här är knappt där, där och där. Det här ska vara som databord helt enkelt. Eller tv-bord. Sen här på ska vi ha tvn och jag vet inte vilken tv det ska vara. Jag vill inte ha sån här. Det blir inte fint när jag sitter där, det går inte. Men det där ser bra ut. Solstol som alla har nu för tiden. Det var faktiskt en väldigt populär grej att bygga på den tiden. Och varför är den borta? Vart? När? Har den försvunnit? Två avsnitt tidigare, precis här. Vad är det? Gräset kommer inte från solljus utan det kommer från att någonting är kopplat till gräs från början. Det är väldigt många let's playare på senaste tiden som har gjort tävlingar. Jag funderade på att göra en tävling, men jag vill inte härma folk. Är det inte sjukt att på den här tiden så var en tävling en originell idé? Någonting som bara någon har kommit på. Inte liksom att det är en standardgrej på YouTube som finns överallt nu. Jag gillar inte att ta någons idéer i princip. Om det inte är riktigt bra det. Varför skulle man ta en dålig idé? Det här är fortsättningen på dubbelavsnittet helt enkelt. Så jag rensar ut den här lilla plattan. Ni kanske undrar vad det är som ska stå på den här lilla plattan. Och det undrar jag med, för att jag fick inte höra det heller. Så jag kollade tillbaka i det tidigare avsnittet. Och det enda jag sa var att jag ska bygga en grej här. Den här så här, 1, 2, 3, 4. Så då kommer det vara den formen där. Jag vet inte om jag ska bygga detta i någonting annat. Kanske cleanstone. Marcus, cleanstone hade sett för jävligt ut. Gör inte det. En underlig kombination. Vi kör det bara för det. Fan! Den där ser bra ut, färg. Så vitt jag vet så kan de få växa ut sitt ull igen. Det är inte så stor skillnad att döra dem nu längre. Åh, så vi har kommit till den uppdateringen nu. Jag är inte säker dock. Jag kan säkert ha fel på det. Dang it! Det här ser väldigt, väldigt udda ut. Jag sa ju det! Frågan är om man inte ska köra grey dye på kanten också. Ja, du har tagit min säng. Jävel. Jag sover väl i din säng då. Okej. Okay. Det här är precis som ett får. Jag vet inte vad det här ska vara för hus. Det får bli något förråd eller någonting. Något skrämmande hus som ingen vill gå in i. Det ser helt okej ut enligt min åsikt. Enligt min åsikt? Alltså jag förstår att ni inte tror att jag kan svenska. Jag hade literally kunnat säga tycker jag. Då har vi i princip utsidan färdig. Och det här avsnittet börjar ta sitt slut här så... Oh, vi börjar direkt med ett helt nytt intro igen. Så jag visste inte hur man spelar in dubstep på den här tiden. Så jag bara spelade in wub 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 med rösten. Och tog det jag gjorde den här låten med. Marcus, vi har använt den tysta varianten av introt. Det blir natt. Vattenmoddet installerat.
Jag tycker det är ganska konstigt att jag sitter och säger att jag har vattenmoddet installerat och så visar jag inte alls vad det är. Jag har säkert visat det i ett annat avsnitt på kanalen, men det har inte hänt i den här serien. Så kollar du bara på den här serien så har du inte fattat någonting av det där. Och det är en sån sak jag stör mig på väldigt mycket idag, men förmodligen inte gjorde på den tiden. Ja, det har jag rätt för mycket. Ja, vi fortsätter. Jag tänker inte ha någonting som typ Mo Creatures eller någonting som lägger till saker, för att då blir det väldigt konstigt. Slut. Jag var så dålig på att formulera mig på den här tiden. Jag vill köra vanilla. Det är allt. Det här vattnet buggar väldigt, väldigt, väldigt mycket då. Dock, men det tar också väldigt, väldigt mycket ram här märkt. Och helt ärligt så ser det inte så jättebra ut heller. Rätt såhär, Minecraft är ju tvingat till 1 GB ram som ni ser uppe i hörnet här nu. 1 GB ram i dagsläget kan ju för fan inte ens powera en myra att gå. Så jag har kört en sån här sak så att Java kan ha mer ram. Är det bara jag som ser att vattnet blinkar som fan? Okej, jag ska bygga färdigt det här huset. Nu när vi har kommit tillbaka till det så tycker jag det ser helt okej ut faktiskt. Det ser ut som att det ska vara ett höghus. Och det ser också ut som ett företag. Så jag ska nog få den att likna lite det. Lite den looken i det. Jag tror inte jag ska gå utanför de här färgerna nu i alla fall. För då blir det för mycket färger. Du menar inte gå utanför den gråskalan? Det är inte en enda färg där. Jag tror det nog ser bra ut. Bara jag klickar ut någonting så blinkar berget. Inte nu. Det där är ett praktexempel på när man ska visa någonting som fungerar inte längre. Nu blinkar berget igen. Det här vattenmoddet är så himla buggat. Vattenmoddet är så buggat, men jag vill ha på det. För att det är så snyggt. Alltså det är ju bara snyggt i typ 20% av tiden. Någonting. Vi kollade på vatten 20% av tiden. Alltså det är ännu mindre än så. Vi kan ju då testa fiska i det här vattnet. Nu är det en sån här grej igen. Okej, jag har installerat ett mod. Det betyder att jag måste använda vattnet. Är det nödvändigt? Nej. Men vi måste komma på en anledning till att göra det nödvändigt. Kedäng. Gissar jag på. Jag har inte gjort ett fiskespö på hur länge som helst. Jag har aldrig riktigt haft någon mening innan. Och du har någon mening nu heller, Marcus? Upp. Åh, jävlar vad fisken flög. Kan man ens fiska upp någonting annat än en vanlig fisk? Jävlar vad de flyger. Det där är faktiskt en ganska kul bugg. Att man aldrig får upp fiskar och flyger alltid över. Kom igen nu. Bam, wow. Vi kan typ skjuta fiskar på. Så vi tar äta en fisk i rådet. Här är vårt lilla kontorsområde. Nu har den här byggnaden fått 4 stycken namn. Förrådet, höghuset, företaget och kontorsområdet. När ska jag bestämma mig? Jag vill nästan vänta på 1.8 till de här runda eller de platta glasen. Men jag tror jag tar glas just nu. Är det bara jag som stör mig på hur mycket jag ändrar mig? Jag vill vänta till den här uppdateringen. Men jag kör de här glasen ändå. Okej, men då ville du inte vänta, Marcus. Och tidigare i detta avsnittet skulle jag välja en färg till linjen som ska vara emellan våningar på det här företagshuset. Och så här gick det. Okej, vad skulle se bra ut där? Kanske svart ull? Jag kan testa det till grå eller... Jag säger att jag ska testa svart och testa inte svart alls och gå direkt till grå. För er som inte kollade på livestreamen igår. Eller Daniels livestream. Det var inte min livestream så... Vem är Daniel? Jag känner bara en Danne. Jag bara hugger utan samvete. Hugger utan samvete? Upp. Man ser hela mitt hus lysa. Så förr i tiden så sparas blocken med sin ljusstyrka bakat in. Så hade du inte varit på ett ställe på ett tag, då kommer du se det som ljust på avstånd helt enkelt. Och sen när du väl laddar in det, då uppdaterar ljuset för varje block. Där var det så heligt träd. En annan sak jag tänkte säga är att det känns som den här serien börjar bli lite för utdragen nu. Så... Det här är någonting som man aldrig borde säga i en video. Så fort du tröttnar på serien, då tröttnar publiken. Jag hade tänkt att i sista slutet här så kommer jag nog spola förbi ganska mycket. Så man bara ser hur staden ökas upp istället för att man faktiskt ser exakt allting jag gör. Jag tar bara med det viktiga. Oh, du menar som en normalt redigerad video i dagsläget? Det är det jag tycker är lite jobbigt med att göra en let's play i Minecraft faktiskt. Det är att... bugga allting där. My god, måste jag ha en cliffhanger varenda jävla ord jag säger eller? Folk vill att man ska bygga saker som är snygga. Alltså om man tar lång tid på sig att bygga det, då tröttnar folk att kolla på det. Det är därför man har en timelapse, det är så alla löser det, Marcus. Och du har chattrat om det här i flera avsnitt nu. Bara gör jävla timelapse. Du har till och med gjort det tidigare. Eller jag är i alla fall en sån som inte bygger fint när jag bygger snabbt. Ja, det kan du ju se på det här huset själv. Hatar vi huset nu igen eller gillar vi det förra gången? Jag kommer inte riktigt ihåg vilken count vi är på ifall vi gillar eller hatar det. Och då blir det väldigt konstigt. Bara, åh, bygg en fyr som är asstor. Så sitter jag här och bara... Ja, men om jag skulle bygga det, då skulle ju
folk tröttnat kolla på mig överhuvudtaget. Eller så hade de firat ditt accomplishment. De dåliga skämten försvann aldrig. Just den här serien har jag inte tänkt att bygga så mycket i, utan det är... Bara att de senaste 5 avsnitten har varit byggavsnitt, men okej. Okay. Nu har det blivit en massa bygg bara för att folk har viljat det, men det var inte meningen att det skulle vara så mycket bygg här, utan här är det liksom överlevnadskamp här. Fast när sängar väl, när det väl uppdaterades och kom sängar, då blev det inte en överlevnadskamp längre. Då var det hur lätt som helst att överleva. Sängar har lite förstört spelet, tycker jag faktiskt. Jag saknar redan de här små snuttarna av musik som var här. Vi kan i alla fall ha någonting, du behöver inte vara helt tyst. Och jag funderar på att bli färdig med huset i detta avsnitt. Så helt enkelt ett byggavsnitt. Vad var det den här serien handlade om igen? Alltså, jag tänkte säga att My Life in Minecraft, det har ju kommit, eller det har ju förhoppningsvis kommit varje fredag nu. Eller varje lördag. Jag hade inte tänkt ändra datumet, utan jag hade tänkt att ändra att det inte är helt säkert att det kommer på lördagar. Wait, så förhoppningsvis har det kommit varje fredag. Fast, åh nej, jag ångrar mig. Det kommer ju varje lördag. Och nu vill jag ändra så att det kommer 50% av tiden på lördagar. Alltså, vad fan är det jag snackar om? Jag vill ändra så att det inte är helt säkert att det kommer på lördagar. Jaha, va? Om det blir nu försenat en dag, eller kanske kommer en dag för tidigt. Den här förklaringen gjorde mig ännu mer förvirrad. Vadå om det kommer en dag senare eller en dag för tidigt? Vadå kan det komma för tidigt också? Vad fan? Bara sätt inte en dag då, Marcus. Bara lägg ut det när du kan. Nej, alltså det är 33% chans att det kommer på fredagen, 33% chans att det kommer på lördagen och 33% chans att det kommer på söndagen. Det är det jag vill ändra mitt schema till. Jag tycker nästan alla block går att göra i alla sorters block helt enkelt. Så det borde gå att göra obsidian, sån här wool, sån här. Nej, kanske inte wool, men alltså sånt som faktiskt går att göra saker av, tycker jag ska gå och göra allting av, så där, kanske obsidian dörrar. Alltså hur jag förklarar saker och ting. I alla fall, jag frågade faktiskt Mojang detta face to face. Och de sa att anledningen varför de inte vill göra alla block till alla olika slabs och trappor och dörrar och sånt är för att kreativiteten ska komma fram helt enkelt. De vill helst inte bara göra att alla block kan vara alla block, utan de vill att alla block ska ha unika properties som kan matcha med varandra så att det blir en unik byggnad. Så du kan bara bygga ett betonghus och alla trappor, alla dörrar, allting bara är betong. Så istället för att göra det så lite tvingar de spelaren att tänka utanför den låsta lådan liksom och blanda material, vilket gör spelet roligare. Och själv håller jag med om detta, så att jag tycker det är en bra idé. Ejo, tillbaka med musiken, let's go! Jag hade tänkt att faktiskt inte bygga klart det här huset där borta och gå på en utflyktsfärd. Nu när lådorna är en pixel i 16... en pixel mindre i 16 paket så ser man det under här, och det gillar jag inte så mycket. Legenden säger att vi fortfarande än idag måste stå ut med att de är ett block mindre, fast också se coolare ut. Det jag mest skulle hoppats på i Minecraft faktiskt, att experience inte bara liksom ingen anledning, utan eller man får det ju av monster, men alltså vad man använder det till. Jag vill inte att man ska använda det till en sån generell sak, till att man går upp i level och så får man något nytt i level liksom. Utan jag skulle vilja att det var så att om du typ huggde trä eller vidare så fick du level inom det området och inte liksom generellt level, utan att du blev bättre inom just vissa saker. Så om du var ute och gick mycket eller någonting så kanske du springer snabbare efter en stund, och nu vet jag att man kan ju run också däremot, men... Oh wow, nu har det kommit mycket. Så vi har hungerbaren, vi har XP-baren och vi har sprint. Allting i samma uppdatering. Och jag håller helt med vad jag säger här, även fast jag säger det hur dåligt som helst. Men att levlar praktiskt har ett levlar upp områden. Typ så hugger du trä, så hugger du trä snabbare nästa gång ifall du levlar upp den skillen. Precis som alla andra spelpriser, och jag tycker detta än idag. Man borde bli rewarded för någonting man gör extra mycket. Det här ser ut som genereringslag, vilket betyder att vi antagligen är på 1.8 land nu. Min matbar går neråt. Måste äta någonting. Oj vad långsamt man går medan man äter. Visste inte att det gjorde skillnad på hur snabbt man gick. Det är en varg. Jag vill hänga med mig. Yay, du vill hänga med mig, gutt. Så här lyckades jag tämja en varg på vägen till ett annat ställe, och det tog jag bara en sekund. Det där tog mig 14 avsnitt tidigare att tämja en enda varg från att jag började. Då kan du hjälpa mig mot onda faror som lurkar runt. Alfa-genereringen tyckte jag var bra. Och sen kom beta, och jag tyckte faktiskt den genereringen i beta förstörde hela genereringen. Men sen kom det här och bara... Wow,
tillbaka till Alpha, fast med Rivers och lite mer biomes. Man har ena lust att starta en ny värld på sin multiplayer, men... Jävlar, den här uppdateringen måste ha varit bra ifall jag hade tänkt att restarta 90GQ-servens värld. 90GQ, by the way, är öppen än idag och har haft samma värld nu i 14 år. Tänk inte göra det ändå. Vet inte, jag gillar det här stället. Och det börjar ändå bli natt nu, så... Funderar på kanske vi är. Det skulle varit gött att ha en grind här. Så... Oh yeah. Jag är ganska säker på att en grind är ett nytt item med den här uppdateringen, och det var därför jag valde den, bara för att vara lite cool med nya prylar. Så nu skulle vi kunna... Bam. Vi skulle också kunna... Bam. Tja. Nej men vad fan, inget ljud igen! Det var ju så bra förut! Jag har ju bara fått någorlunda färdigt hus innan det blir natt igen. Stort än. Och jag vill gärna ha en buggfri version i sådana. Tog det så lång tid att hugga ett sånt block med diamanthacka förr i tiden? Jag vill hitta lite endermen. De var ju här förra natten, så... Så endermen tar blocken och lägger tillbaka dem igen. Alltså är den här uppdateringen då. Ja, alltså jag tog inte med mycket av det förra avsnittet, men det var för att jag bara byggde hus praktiskt taget heter den. Okej, i alla fall. Vi ska börja gräva en gruva. För er som inte hörde så sa jag att jag skulle gräva en gruva. Här inne verkar vara många personer. Oh, jackpot! Okej, det här var nog... Jackpot direkt. Nu ska vi bygga en massa pinnar, om vi inte redan har massa, det har vi inte. Och jag vet att jag kan trycka in skift, men det gör jag inte för jag är inte van med det än. Yay! Så helt enkelt, från och med den här punkten så kan vi klaga på mitt inventory-arbete. Skojar du mig? Är det ett mineshaft här med? Där kom den, skojar du mig, istället för skojar du med mig. It has begun! Okej, jag kör en sprint of eller leap of life, leap of faith. Det var det. Sprint of leap. Sprint of life också ganska bra. No. Critical hit, no. Ja, de dog jävligt lätt. Där borde jag kunna gömma mig nu. Ja! Aj! En spindelspanare med såna här små äckliga spindlar. Aj, jag blev förgiftad. God! Tack. Okej, nian har vi den på. Där. Den borde inte kunna spana mer nu. Vad fan är panik dubstep? Från taket! Det är inte rätt. Kom igen, död! Ett halvt liv! Ett halvt liv! Jag har tappat hoppet nu. Jag är i den här lilla grottan och hör en jävla spindlar. Det är så himla bra för att det är en spawner. Jag har så himla tur hela tiden tycker jag. Jag gillar inte spawners. Och förra avsnittet hette Jackpot för att jag hittade en spawner. Det är bara zombiespawner. Jag tycker sådana här ska kunna ligga i luften. För att de sitter med liksom stora balkar. De kanske inte borde kunna sitta liksom helt själva i luften, utan om de har en sån på ett block redan, då borde de kunna sitta ut i luften så här minst liksom kanske 5 block fram eller någonting. Helst skulle det varit grymmare om desto fler man satt i luften, desto mer bör de liksom böja sig neråt så här. Det där är än idag en riktigt jävla bra idé och jag håller helt med. Det här är en så jäkla dum grej. Den här titeln, Back as Good as New, kommer faktiskt från den här videon där Jon Jong Bosch dubbar Eureka 7 animen. Back as good as new. See? Så det är därifrån jag fått det. Väldigt, väldigt konstig referens. Men jag är också väldigt, väldigt konstig som person. By the way, den här videon är 17 år gammal. Jag vet att det fanns en kista bakom den här lava-saken. Det var någon som sa det. Och det såg jag hur lätt som helst i videon sen. Jag inte fattar jag ens inte kunde se det innan, men så är det. Man ser inte lika mycket medan man spelar in. Det här är en grej som många faktiskt inte förstår. Man ser faktiskt inte alls lika mycket när man spelar in. Bara för att du har fokus på allting annat. Du ska överleva, du ska springa, du ska dodga obstacles. Du sitter inte bara och analyserar vad som är framför dig. Och det är väldigt ofta man får så här kommentarer. Bara, hur kunde du missa det? Sådana här grejer. Men det är mycket svårare generellt sett. Och det är en sak som har varit ett stort störmoment genom hela min karriär. Jag tänker inte vara ner längre och jag tänker... Och jag ursäktar väldigt mycket för att jag har inte stör ej på Skype.
Skype. Det är mitt hus. Okej, det var precis det jag trodde det var. Jag ska till mitt gamla hus för att det är för många som har sagt att jag ska tillbaka dit. Och det här huset kommer bli ett litet ödehus som någon, det vill säga jag, har byggt. Bara för att folk senare ska kunna hitta det här och bara wow. Någon sa att jag skulle döpa undret någonting och någon sa att den skulle kunna heta Scrappy. Så får det bli det då. Så Scrappy, kom hit. Här är folk som har dött. Eller folk. Folk som har dött och blivit skelett och dött igen. Det är vad de har gjort. Oh yeah. Jag ser att du fortfarande använder den där catchphrasen, Marcus. Och vi är tillbaka. Yay. Så jag vill bygga till hus och det huset ska vara gjort helst av trä. Sugar cane. Ska vi bara göra lite hinkar så kan vi göra tårta sen. Okej, här har vi en tårta. Yay. Lägger min fina tårta här. Jag är inte helt säker för jag orkar inte räkna, men jag tror det var mer än 20 avsnitt sedan jag skulle göra en tårta. Spindel, jag ser en creeper. Jag ser en spindel som vill döda mig. Varför vill den döda mig? Du dag, vad håller den på med? Aj! Ah, allting är ute efter att döda mig. Åh, jag vill inte ta bort den här. 2011. Det var en stund sedan. Får ta bort den här skylten nu. Och i detta avsnitt ska jag bygga en farm. Jag har seeds. Just det här texturepacket hade foodrutor där man skulle lägga maten. Vi behöver lite trappor. Jag gissar bara att jag redan har trappor så jag tänker gå och kolla det. Alltså energin är inte riktigt där än, men jag pratar mycket, mycket mer nu och bättre än vad jag gjorde i de första avsnitten. Så om jag lägger en sån här där. Och sen lägger jag en sån här där. Och farmar det. Så kan jag inte trampa ner. Vilket är väldigt konstigt, men ja. Det där är väldigt konstigt, ja. Och jag hade glömt av det helt. Det fungerar. Så, en hel pumpfarm som redan håller på väldigt grovt att generera pumpor åt oss. Får gärna skriva vad ni tycker i kommentarerna. Det får ni alltid göra om ni vill. Nej, det får ni inte! Sluta! Jag ser att du skriver! Om ni är negativa kommentarer, ge gärna kritik också. Det är bara tråkigt att höra, liksom. Du suger, typ. Jag är fan för oskyldig i de här videorna, alltså. Alltså, snälla, om ni ska lämna negativ kritik så kan ni i alla fall säga vad det var som var negativt istället för att bara säga du suger. Och jag kan inte fixa det på något sätt ifall jag inte vet vad det var jag sög med, så... Det känns som jag har kommit en bit här nu. På den här let's playen. Ska jag fortsätta på den här lilla gången så att den åtminstone leder till bryggan. Jag kan inte ihåg om det var du som var Scrappy eller om det var du. Det vet jag inte vad du ska heta. Men i förra avsnittet så gav jag faktiskt han ett namn, Urban. Jag ska bygga en wheat farm också. Eller byta ut det staketet som jag har här borta. Medan jag gör detta så kan jag säga att jag har köpt en ny hårddisk. Som jag bara kommer använda till Fraps folder. Vilket gör att jag kan spela in massa material innan jag... faktiskt lägger ut någonting. Jag vet vilken hårdisk jag menar där och jag har kvar den än idag. Borde typ kolla igenom den igen. Finns säkert några skatter där. Ska du någonstans? Nej. Så ni märkte det förmodligen inte de tidigare avsnitten, men jag har höjt upp ljudet på många av de här avsnitten bara för att vissa av dem bara randomly har lågt ljud. Fixed things, då är de väl redan fixade, inte att vi ska fixa dem. Det första är att jag har sorterat lite, jag har 3 lådor under trappen här. Okej, jag hade faktiskt fixat saker emellan avsnitten så att I guess att det är korrekt. Jag har byggt färdigt den här lilla vägen här och här har vi en genväg. Fatta, det här är en liten genväg upp hit. Det var bara för att den vägen var kvar där. Ni kanske minns den vägen. Jag orkar inte ta bort den. Vi fattar, Marcus. Den här vägen har jag fixat. Hela vägen runt är lite sån här slab som fattas. Det får jag fixa till slut. Jag har fortfarande grusvägar in till de här vägarna. Ni märkte att det var väldigt mycket grus här förr i tiden. Men det är det inte nu. Jag har suttit och tagit bort allt grus och bytt ut emot jord helt enkelt. Wow. Så du säger att du kan terraforma, bygga nya vägar och sortera kistor och allting. Men inte lägga ut 2 slab som fattades på de här 2 vägarna. Och idag hade jag faktiskt tänkt att bygga ett nytt hus. Jag funderar på att det skulle vara en bank. Exakt, Marcus, man behöver en bank när man är helt själv i en stad. Kanske där borta, det är ett bankhus. Hade jag tänkt, eller bankhus och bankhus. Jag hade bara tänkt att samla mina skatter här om man säger så. Jaha, jag trodde du skulle ta lån så att du fick mer pengar. Och med skatter menar jag inte riktigt pengar, utan med skatter menar jag... Alltså, pengar är det ju 90 GQ statureback, men jag menar inte liksom iron ingots eller liknande, utan saker som är svåra att få tag på helt enkelt. Typ
cocoa beans. Typ. Cocoa beans i en bank? Vad fan? Jag måste äta några slags cocoa beans för jag är fan helt koko här. Jag vet inte vad ni tänker skatte som. Kanske, ni kanske bara tänker det som en kista med pengar i typ. Jag menar, det låter mer som en skatt än vad cocoa beans gör, så ni tänker förmodligen rätt. Många tycker att bygga är kul, självklart, men att hålla på med det för länge är inte riktigt lika kul. Och då måste jag liksom improvisera hur jag ska bygga. Och ibland blir inte det så himla bra. Alltså det här är någonting som jag inte fattar överhuvudtaget när jag väl spelar in detta. Men jag tror jag har fattat det nu så här 13 år senare. Vad det är som faktiskt räknas som ett kul byggavsnitt. Det handlar liksom inte om att man ska bygga snyggast eller bäst. Eller liksom såna här grejer. Eller bara gör en liten stund. Eller gör det länge och så här saker. Det handlar om vad du gör det till. Om jag bygger ett hus som kommer användas mycket i serien i framtiden. Så är det liksom en värd byggnad att bygga. Om jag bygger en gruva som är starten på ett nytt äventyr, då betyder den mycket mer. Den får ett sentimentalt värde. Däremot har jag byggt ett skitsnyggt hus som inte kommer användas till någonting någonsin igen, så inte det är lika kul att se på. Folk drar sig liksom till känsla, och den känslan är det man vill fånga. Mitt första hus i My Life in Minecraft-serien är inte bra. Det är inte snyggt. Det är inte det absolut bästa jag hade kunnat bygga. Men det är det huset som drog den här serien framåt. Den har varit där under tiden vi blev attackerade av folk. Vi har haft svårt att sova i det huset. Vi fattar inte varför det var så mycket djur runt i huset. Det var startbyggnaden som började allting. Den byggnaden har ett sentimentalt värde, inte ett snyggt värde. Okej, nu fortsätter vi. Rant over. Ja, gratis mat. Någonting gick på min farm och då är det gratis mat för att det ploppar loss. Det är positivt tänkande. Okej, jag vet att det drar mer mat av att springa och hoppa samtidigt. Och det går inte mycket snabbare heller, men det är mycket roligare. Man hör att jag är irriterad på kommentarer som: varför springer du? Man förlorar mer mat. Jag önskar nästan dörren låg i mitten faktiskt. För då skulle den sett bra ut både inifrån och utifrån. Jag önskar inte att dörren låg i mitten idag, men jag önskar typ att den var någon pixel in. För det hade sett så mycket bättre ut. Om man sätter ut andra hållet, då ser det bra ut med den här lilla kanten som går in här. Men den är lite för stor, den kanten. Och den här kanten är lite för liten, så liten bit in önskar jag faktiskt en satt. Okej, okay, I stand corrected. Jag tyckte samma då. Den skulle bara kunna sitta en pixel av de här 16 pixlarna. Oh my god, Marcus, nu får du sluta. Det börjar bli läskigt. Jag sa literally exakt en pixel in. Tror det eller ej, men jag har faktiskt aldrig byggt hus i sån här innan. Vi bara... Och jag bygger aldrig hus med såna efter heller. För att det är så många på 90 EQ som bygger såna här hus med såna här. Speciellt Daniel, han är helt galen nu. Så vitt jag minns var det bara Danne som gjorde det. Jag har en tendens att säga alla när det bara är typ en eller två. Jag vet inte, om jag dör honom, då kanske inte det fåret kommer tillbaka. Jag är inte säker på det. För att det är många som säger att jag vet att fåren spanar efter sidan. Hur många är det som säger det, Marcus? Har du papper på det? Jag tar den lilla genvägen här precis bredvid. Det var någon som räknade ut att det var exakt lika många block från de här, och det är... Ja. Det är ju ganska självklart när den sitter som en fyrkant. Typ. Det måste varit en riktigt jävla smart person som räknar ut att det var lika långt att gå på ena sidan fyrkanten som andra sidan fyrkanten. Aj, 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 aj. Vadå? Håll käft med dig. Han har inte sagt någonting, Marcus. Han håller faktiskt käft. Kan du aldrig dö? Ja, just det. Jag inställer moddet så nu får pengar och så. Vilket mod? Du pratar som att vi vet om detta. Varför sprutar du pengar? Jag har ingen aning. Jag kan inte ens komma ihåg det själv. Det var det här vi snackade om i förra avsnittet. Att jag säger inte vad som händer. Jag bara upptäcker det och så bara: oj, just det, det där moddet var installerat. Det betyder att jag kan samla pengar på min My Life i Minecraft värld för Tale of Kingdom moddet. Vänta, så du kan samla pengar på vilket singleplayer-värld som helst, och sen när du kör moddet så får du de pengarna på den delen av världen. Väldigt weird. Oplanerad vinst. Det var jag inte beredd på, nej. Den här bryggan är väldigt klen. Jag har sett såna här bara för att... Den ser så mycket mindre klen ut nu. Den här vägen vill vi ha ut här. Vi vill också att havet var djupare här. Jag ska ta tillbaka grejsen i slutet. Frågorna i slutet. Yes, frågorna är tillbaks! Kanske inte lika seriöst. Eller de målarna kanske inte ser någon seriös som Burn heller. Men med lika seriöst menar jag att jag kanske inte sitter i 2 timmar och letar ut rätt
högst upp rankade kommentarer. Vänta, tog det 2 timmar att kolla ut de mest högst upp tummade kommentarerna? Jag vägrar tro på det. Det kan inte ta så lång tid. Jag tycker jag verkar väldigt, väldigt krak i halsen faktiskt. Jag ursäktar väldigt mycket för det. Det här är faktiskt ett ord jag har slutat använda, att man är krakig i halsen. Jag tog och sökte upp det och det ordet existerar inte. Så det här är någonting jag bokstavligen bara kommit på, så det var nog bra att jag slutade använda det. Jag har inte tänkt mig någonting stort, jag har bara tänkt mig att liksom, det här kommer bli öppen yta. Så att man kommer få kunna stå här och fiska dem. Det är mest upptummade frågorna för honom. Men jag tycker den här Let's Play börjar bli gammal nu. Det känns som att den börjar ta sitt slut. Den kommer aldrig riktigt få ett slut, för att så fort spelet uppdateras så kommer självklart fortsätta med den. Quota var inte på det. Den tog definitivt slut. Tjena Max Nyman, och det här är en ny del av My Life in Minecraft. Vad i fan har hänt med gräset? Det ser för jävligt ut. Och 1.0 har kommit ut, eller riktiga Minecraft kommit ut. Så nu har hela mitt gräs här ändrats till väldigt mörkt. Jag vet inte om det är ett litet träsk här den tror att det är. Det verkar så eftersom till och med vattnet är lite mörkt här. Alltså biome blending var verkligen en bra feature. Att se det så här bara hacka till nästa biom. Alltså det känns helt sjukt att vi kunde typ acceptera det som version 1.0. Den klara versionen. Den här serien har börjat få en lite mer mening nu. För att nu kan faktiskt spelet ta slut. Bokstavligen avsnittet efter jag sa att den här serien aldrig kommer ta slut, så säger jag nu att den kan ta slut. Eller inte riktigt ta slut, men det har ett slut helt enkelt. Det ska jag försöka komma till. Så det är det den här serien kommer utföra nu. Beroende på min fakta så behöver jag göra en Nether-portal. Beroende på min fakta. Alltså jag har bokstavligen blivit bättre på svenska. Det är helt sjukt att känna att det faktiskt är ett achievement. Men min svenska var så himla broken vid det här laget. Alltså det är helt sinnessjukt. För att gå in i Nether, för att döda Blaze, fiender. Ja, jag tror de bara heter Blaze. Jag tänker alltid på den här Pokémonen, Blaziken. Blaziken? Jag var tvungen att kolla upp vilken Pokémon detta var, för att jag visste inte ens själv. Och det tyder den här Pokémonen, och den är inte ens från generation 1. Det känns jävla konstigt att någonting jag alltid tänkte på förr i tiden tänker jag inte på alls nu och inte ens visste om att det fanns. Jag visste inte ens om att den här Pokémonen fanns. Och jag ska få en Blaze Rod av dem, eller några stycken, för jag behöver fler. Sen ska jag göra Blaze Powder av de Blaze Rodsen. Lägga Blaze Powder på Ender Pearl, heter det. Så jag kan kombinera de två så att jag får en Ender Eye. Och med det också kan man kasta iväg det, så kommer det åka åt det hållet som det är närmast ett ställe med en Ender Portal. Det är alltså kul att höra min första description på hur man faktiskt gör, för det här kom ju i den här versionen. På den här tiden var detta nytt. Den här faktan kan alla nu. Folk vet den här faktan bättre än vad de använder för märke på sin tandkräm. Jag hoppas att det är alltså, att spela, att försöka klara spelet, gör den här serien roligare, för att jag har märkt att den har gått väldigt upp och ner den här serien. Att det vill säga att den har varit bra någon gång ibland och den har varit dålig någon gång ibland, och oftast har den bara varit lite någorlunda liksom. Jag bokstavligen bara beskriver livet här. Ibland har man bra dagar, ibland har man dåliga dagar. Ibland är avsnitt dåliga, ibland är de bra. Så är det med alla serier, Marcus. Allting är på det sättet. Ingenting kan vara consistently exakt lika bra. If jag är glad eller inte, helt enkelt. Det lät väldigt primitivt där, men Marcus glad, avsnitt bra! Jag kan ju självklart ignorera att spela in. Oh my god, nu kommer vi till detta. Marcus, vad sa du där igen? Ignorera. Ignorera? Ignorera är det du menar. Det här lärde jag mig att säga rätt på grund av att det var så bara så klar jag på det. Och då menar jag inte liksom mikrofonljudet, utan då menar jag hur jag har pratat saker. Jag kanske inte är lika... Lika vad? Jag vill lika vad? Vad är du lika? Eller frågan är om lika! Vart skulle en portal passa bra? Och bam! Obsidian. Och solen är rund nu. Yay! Har jag glömt av detta? Den är väl lite rund nu, eller? Folk måste ha klarat på det eller någonting. Eller har jag bara tänkt att den fortfarande är fyrkantig? Jag är osäker. Yay! Och vi har precis craftat en netherportal. Okej. Okay. Tror jag är någorlunda redo. Och vi går in i nether. Med ingen experience alls. Vad är det här för musik? Varför är det här? Det är väldigt öppet ställe med mycket lådor.
Det här är egentligen Soul Sand. Det är bara att det inte gick i stretchpack, ser ut som lådor. Det verkar som att Nether har flyttat in. Där är ett sånt litet fort där. Inte god sikt med lava där nere. My god, vad det ser ut som en grid nere i lavan. Alltså det där är inte en vacker syn. Och jag tänkte så här, av det där, så här kan det inte se ut idag. Det kan inte vara en sån grid idag. Så jag gick in och kollade hur det ser ut idag och det ser ut så här. Och ja, det är fortfarande en grid. Det är bara det att de har gjort ett mycket bättre jobb av att faktiskt få texturerna och blända ihop bra. Ja, mina stenar håller på till slut. Ass. Vänta, sa jag ass? Det är blaze, gubbar! Ja! Nej, flyt upp och skit. God! I guess att det var i version 1 som de bytte djuret till ett knäckdjur. Så att... Jag knäcker benen i rad. Oh damn, jag visste inte om man kunde knäcka benen med koreografi. I'm dropping for days, rod. Jag måste ha den. Thank you, hej då. Kom inte efter mig. Du ska inte skjuta på tre stycken till. Kan du inte göra samma sak med 90 GQ-värden så att man kan ladda ner den? Vi kommer inte lägga ut 90 GQ. Antagligen aldrig någonsin. Whoops, det kan ha hänt att en liten bit av kartan har slinkit förbi. Jag tänkte nog att jag var väldigt clever genom att inte lägga en titel på den här så det skulle vara unikt, men jag blev bara förvirrad. Går vi ner i grottorna, min gamla grotta, bara för att jag vet att det finns diamant här nu. Och det är väldigt många som klagar på det också. Åh, du missar diamant, eller... Jag är väldigt, väldigt säker på att det är någonstans runt det här området. Varför känns detta som en sån här grej att det är någon som skrivit en kommentar om de första diamanterna jag faktiskt plockade för jättelänge sedan? Fast de skrev om dem när de syntes första gången, inte när jag faktiskt tog dem. Och sen såg jag den kommentaren och tänkte att det finns mer diamanter här. Någonstans ska det vara. Jag kollar bokstavligen rakt mot det stället där jag hittade mina första 5 diamanter. Så det måste vara där. Där huggde jag ut diamanter, det vet jag. Så vart kan de andra vara, de vi såg ju... Eller var det dem jag huggde ut? Det är bara det att det kanske var en tidig video, jag är inte säker. Marcus, du ska inte lyssna på alla kommentarer du läser. Så nu ska vi upp igen och vi ska bygga en enchantment table. Men jag tror det är så och så. Och det var det. Så okej, okay. Hack me a potions. Marcus, sa du att du skulle göra ett enchantment table? Det där är ett brewing stand. Gör en pumpfarm. Jag tror jag redan sagt i ett avsnitt att jag hade tänkt göra det. Och... Oh my god, Marcus, han trollar ju bara. Han vill ju göra P12-erna arga. Det är inte en ärlig kommentar. Han vill bara, fan, varför svarar du på detta? Har du glömt bort frågor och svar-videon? För det var länge sedan du la upp videon om det. Nej, jag har inte glömt av den på något sätt faktiskt. Och den har fortfarande inte kommit upp även än idag. Men jag funderar på att faktiskt lägga upp den nu med frågor som är 13 år gamla. För jag tror jag fortfarande har kvar alla frågor. Ni får skriva i kommentarerna om ni vill att jag ska lägga upp den. Jag har på ett mod nu också som gör att swamp biomes ser ut som vanliga ställen. Så det kommer ni inte se nu att det finns swamp biomes. Shit, det här är ändå en uppgradering. Jag sa att jag hade installerat en mod. Jag sa exakt vad det gjorde direkt efter. Nu ska jag helt enkelt åka till det andra stället. Eller gå till det andra stället. Och på vägen hoppas jag att hitta Enderman. Och jag har också märkt att det är många som har börjat tröttna på den här serien nu. Och det kan jag fatta för att... jag har också gjort det tekniskt sett. Det var en stund sedan jag tröttnade på den. Det är bara att jag fortsätter med den bara för att... Ni vill att jag ska fortsätta med den, om man säger så. Jag kan lugnt erkänna att den har blivit sämre. Och det är bara för att jag faktiskt har tröttnat på den. Och, Alltså nu när jag så här kollar efterhand så nej, den har inte blivit så mycket sämre. Det enda som har blivit sämre är att publiken märker av när någon tröttnar på någonting. Och man märkte att jag hade tröttnat på den och på grund av det så, ja, så tröttnar publiken också. I de sista avsnitten har vi gjort mer, explorat mer. Jag har varit mer konsistent med att prata, hur jag pratar och allting så här. Det där jag egentligen gjorde mycket fel här var att jag säger att jag har tröttnat på det. Klart så fan folk kommer tröttna på det om jag säger att jag har tröttnat på det. Jag lite tvingar mig själv att göra den här serien. Det här låter verkligen så jävla illa. Alltså att jag inte kunde höra det på mig själv då. Eller kanske man kan utnyttja hans system och låta han teleportera hit. Men man dör väldigt mycket av den nu så jag vill gärna ha head. Pff, va? Head on. Head first. Nu. Oh, exakt. Head on. Det var exakt det jag tänkte också. Okej, jag tänker kasta mitt öga.
Och det den kommer göra då är att den kommer flyga åt det hållet där det närmast finns en end portal. Så om jag kastar upp den här. Dyrt! Och jag ser det här lite som en avslut av den här serien. Men den kommer fortsätta. Nu säger jag att det är så helt 100%, men det här känns som ett sånt här fall där jag kanske visade lite för mycket negativitet om den här serien i serien. Och det gjorde att publiken blev lite mer negativa om det. Så att de skrev till mig att de slutar gilla den här serien. Och när jag ser att folk slutar gilla den här serien så börjar jag också gilla den här serien mindre och mindre. Och till slut så bara snowballar det till att jag säger igen om att folk verkar inte tycka om den här serien. Och då tycker jag ännu mindre om den här serien. Tills den här punkten. Det var literally 2 avsnitt sedan jag sa att den här serien skulle fortsätta för alltid så länge det kommer uppdateringar i Minecraft. Och nu på den här punkten så låter det som att jag inte ens vill ha någonting med den här serien att göra. Det är farligt att visa negativitet alltså. Eller I guess falla för mycket för grupptryck. Jag har lärt mig mycket på den här tiden. Ni kan kalla mig för en visebäven. Är det bara jag som tycker att det låter så himla skönt när Marcus klickar med datormusen? Vad har du för datormus? Jag har ingen aning vad jag har för datormus, men jag kommer visa en bild på den här. Just det, den här jävla datormusen. Undrar jag kvar den. Det här musen har jag haft väldigt, väldigt länge och jag köpte den för 40 spänn. Det här är nog en syn som är ganska retro nu. När jag kommer tillbaka till den här världen så får jag en liten nostalgikänsla. Jag vet inte varför, men... Hallå Marcus, det är vi som ska få en retrokänsla här, inte du. Den här serien är över ett år gammal. Man kan säga att jag har varit ganska seg på att lägga upp den. Jag la säkert upp de här avsnitten jättenära varandra i början och sen slutade jag lägga upp dem nära varandra i början. Men principen är väl att jag skulle lägga upp en i veckan. Någonstans där. Om vi räknar på det sättet så är 46 avsnitt en per vecka ganska nära 52 avsnitt. Vilket det borde varit ifall det var ett avsnitt per vecka i ett helt år. Så jag tycker ändå jag gjorde ganska bra ifrån mig. Just detta avsnittet så kommer jag köra byggavsnitt. Det är ingen idé att jag säger att det är byggavsnitt egentligen. För majoriteten av avsnitt är byggavsnitt. Jag borde säga när det är äventyr istället. Jag behöver Ender Pearls och jag hade tänkt försöka komma på något bra sätt att skaffa dem på istället för att... Men vad, då är det väl ett äventyrsavsnitt eller? Ni kanske märker att det inte är Swamp här. Ja Marcus, du sa det förra avsnittet att jag hade installerat ett mod som gjorde att Swamp inte syntes men ändå fanns där. Det är för att jag har gått in i World Painter och tagit bort Swamp härifrån helt enkelt. För att jag tycker inte det ska vara Swamp här. Och jag tycker inte det är fusk att ta bort det ifall det inte har varit Swamp här från början. Okej, så denna gången tog jag bort det permanent istället. Det har kommit lite uppdateringar sen jag spelade den här världen sist. En sak är att zombiesar kan slå ner dörrar. Jag har hört att man kan ta bort dörrarna och sätta dem åt andra hållet. Så det fungerar. Det är en sak som fortfarande stämmer i min hjärna, men så ta och kolla upp det om det fortfarande är sant. Upp till 10% av zombies kan faktiskt slå sönder wooden doors på hard och hardcore difficulties. Och det står också specifikt om closed wooden doors, så förmodligen fungerar detta tricket än idag. Det betyder att den här ska ligga åt... Det blir jobbigt med dubbeldörrar. Crap. Okej, men de får bryta in så här. Det är ändå min typ bank, eller vad det nu ska likna. I banken får de bryta in sig, det är nödvändigt. Bank? Du menar lagret? Den andra byggnaden skulle vara banken. Däremot tycker jag det här ser mer ut som en bank, så det hade passat bättre som det. En annan sak som inte funnits innan är trappor upp och ner på. Jag kan förbättra mina hus så grovt. Jag kommer ihåg att jag var så jävla exalterad när trappor faktiskt kunde liksom synkas ihop med varandra. Och jag kommer också ihåg att jag var jävligt exalterad när trappor kunde vara upp och ner på. Nu väntar vi bara på att 2 olika slabs ska kunna ligga på samma block. Jag kan ju ta och sova dock, men jag har lite lust att se vad faktiskt... zombiesarna faktiskt gör. Varför ska han dit? Varför slår du sönder min dörr där? Jag är inte där, hallå. Jag gillar att en casual är bara gå in i ett helt annat hus där ingen är. Eller, slår de här med? Nej. Nej! Fattar inte hur mycket den dörren kostar, eller? Alltså, det är mer som att zombiesarna bara targetar att dörren är det vi ska slå ner. Vi bryr oss inte om människorna längre, vi bryr oss om dörrarna. De ska fan ner. Och så går han inte ens in! Håll han på med? Alltså, han bara sugs till dörren bara för att slå sönder den. Han hade ingen mening. Ingen mening överhuvudtaget. Men Marcus, du sa ju meningen precis. Att han skulle till dörren och slå ner honom. Klicka gärna uppe de här dörrarna för att det är ingenting där inne ändå som är miljövänligt. Det där är fan smart. Det är ingenting i det huset ändå. Varför inte bara dörrarna öppna? Bara för de är öppna så spanar det säkert inte zombies. De bara, nej.
Det är inte värt det. Det finns ingen dörr att slå ner. Är det bara jag eller låter jag väldigt mycket gladare i den här videon jämfört med typ hela serien? Det är som att jag faktiskt börjat bli mer bekväm med att prata till kameran och faktiskt skämta och sådana grejer. Det här ser ut som ett stort jack i det liksom. Och så här, alltså lägger man dit sådana här så blir det lite harmoni i det, för att den går ner längre än vad den originala gör. Och sen går in bara litet jack så här, det blir lite en avslut bara. Jag är inte helt säker, men jag har för mig att jag fick klagomål på att jag la de här. Det är så här kul över hur så här små saker man fick klagomål på förr i tiden. För jag gjorde liksom inte så mycket, så det lilla jag gjorde, det var det enda man kunde klaga på. Avsnittet börjar ta sitt slut här också. Avsnittet är snart slut och i början sa jag att jag skulle skaffa Ender Pearls. Det blev ju ett byggavsnitt, sure. Men jag sa att jag skulle skaffa Ender Pearls och jag har inte ens varit i närheten av en Ender Pearl. Nu ska vi se här. Slå in min dörr då. Jag är immun. Hur vill ni se den här serien fortsätta? Vill ni att jag ska gå och samla alla Ender Eyes tillsammans med er? Eller ska jag göra det ensam och sen fortsätta på en säsong 2? Om jag gör det ensam så behöver jag väl fortfarande inte göra säsong 2. Ta två grejer att ta ut varandra. Men jag är intresserad över vad jag kommer säga näst. Eller ska jag skita i säsong 2 överhuvudtaget och bara fortsätta med siffror precis som jag gör på online-avsnitten? Som ligger uppe i 140 eller någonting nu, 130. Online-avsnitten är nu över 600 avsnitt och flera säsonger också. Jag kommer aldrig byta säsong på online-avsnitten. Jag tycker det är härligare att bara ha en enda lång radda med nummer. Whoops, det råkade visst ändras 2 gånger. Och nu för tiden så har de inte nummer alls. Nu är det bara en clickbait-titel, för det är så YouTube fungerar nu. Och kanske till och med bjuder in vänner till serien som invånare i staden, så att det får lite mer liv i sig. Ja, helt enkelt mer roleplaying. Wow, jag faktiskt sa ordet roleplaying. Jag trodde inte ens jag visste vad det betydde för det här laget, men tydligen gjorde jag det. För det var i Kanto SMP säsong 1 så jag faktiskt drog igång med roleplaying. Vilket är många, många år efter detta. Yes, vi är tillbaka med ljud igen i början. Let's go! Kom hit då! Fegis. Jag kan inte riktigt ihåg vad jag sa att det här skulle vara. Typ en bank. Nej. Vid det här laget kan vi typ tänka varenda byggnad som en bank. Men ja, det här skulle vara banken egentligen. Det kan vara min lilla skithörna. Där jag lägger allting jag inte använder. Stället som skulle hålla de mest värdefulla prylarna. Så till exempel cocoa beans har blivit reducerat till en skrothög. Så, att det blir som att liksom, ja, där börjar sten liksom. Så har jag också frågat ifall ni vill att jag ska ta in folk eller inte ta in folk. Jag fick lite olika svar där, som till exempel: fortsätt med jävla siffror, tumme upp, fatta. Och: ja, bjud in vänner och bygg mer, gör det. Det skulle vara asgrymt. Och min personliga favorit: gör en timelapse. Och vi kommer nog aldrig få veta vad det skulle stå efter ordet. Vad fan är detta egentligen? Och vad var det han tänkte säga mer? My god, den här serien är överallt. Nu ska vi tillbaka till gruvorna, fast vi egentligen behövde Ender Eyes och det var ett byggavsnitt förra gången. Och inte nog med det, var försvann musiken igen? Nu är det typ av musiken kommer dit ifall jag har gjort ett beat den veckan, annars inte. Tjena Maxnuman, och välkomna till ett nytt My Life Minecraft-avsnitt. Och varför låter det som att jag sitter på motorvägen och spelar in? Är det någon som kan gissa var den här järndörren faktiskt kommer ifrån? Nej, jag har ingen aning. Men om jag bara skulle gissa helt randomly så skulle jag gissa på Nintendo 64-spelet GoldenEye. Precis här. Det är faktiskt det enda som vi inte gjort helt originellt från Tetris Packet. Så om ni kan undra var den här, eller om ni kan veta var den här dörren är ifrån, så får ni 10 poäng. Catching, 10 poäng till mig. Du har gjort den här. Kör den där. Wham. Så upp är uppen. Det är logiskt. Det är logiskt, men det stör mig så fan. Är det en optical illusion eller är det faktiskt glasblock på utsidan? Nej, det var en optical illusion. It's an optical illusion! Kan man inte kalla det här för golv i gräs inomhus? Golvet har börjat mögla här inne redan och så har du börjat växa gräs och grejer. Alltså redan på den här tiden så hade jag redan börjat analysera saker enligt verkligheten. Men jag gjorde det inte lika bra här än vad jag brukar kunna göra nu. Tack gode gud för det. Alltså nog för att jag tycker att musen låter ganska gött när man hör klicken så himla lätt. Men däremot tangentbordet låter som att jag rycker i det hela tiden. Tiden det tar att lägga ut ett block har förminskats. Så att det går snabbare att lägga ut ett block nu. Det går snabbare än du kan gå. Så att du kan gå... även fast du lägger ut ett block och ändå får det att
matcha upp. Det känns som att det alltid har varit så, men tydligen inte. Jag ska gräva hit tills jag hittar en grotta, sen är det den jag ska utforska. Däremot jag kanske borde gräva lite sen diamant hittar stil också. Jag tror jag menar branch mining här. Jag ska ta ett litet så här lyckogräv någon gång ibland. Okej, vi tar ett lyckogräv hit in. Kom igen. Kom igen. Kom igen. Ja. Det där kan också kallas för jag orkar inte branchmina, men jag vet att det är bättre så jag gör det någon gång ibland. Jag tycker Marcus svär väldigt mycket. Ja, men vad fan ska jag göra åt det då? Nej, vad ska jag? Självklart var det helt bara skådespelat. Va, Marcus? Var det skådespelat? Det hade jag aldrig kunnat gissa att det skulle vara ett skämt. Nu bygga flera hus! Jag ska bygga flera hus nu. Du behöver inte skrika på mig så. Det är faktiskt ganska kul att jag använder låten för att beskriva frågan här. Det är fan bra alltså. Där var kommentarerna slut. Inte som att jag inte har några kommentarer kvar, utan så att jag vill inte lägga mer in kommentarer. Ja. Oh my god, alltså dessa dåliga skämten. I'm on a payphone right to call. Jag bara skojar, den där låten var inte ens gjord vid det här laget. Jag bara la in någonting för att jag vill ha någon musik i början av introt. Hallå Marcus! Det är väldigt, eller det är inte så himla sent, men klockan är 22.00 och jag brukar inte spela in så här avsnitt sent. Get used to it Marcus, du kommer spela in typ alla avsnitt klockan 2 på natten i framtiden. Jag har också flyttat tangentbordet mycket längre ifrån mikrofonen. Som det var många som klagade på att jag hade mikrofon för nära tangentbordet, eller tangentbordet för nära mikrofonen. Så nu sitter jag helt väldigt udda ställning. Alltså den här serien som ni kollar på just nu, när jag skapar den här så kollar jag igenom det i kronologisk ordning. Så jag har ingen aning vad jag kommer säga om en sekund efter den här voiceovern. Men jag tycker det är kul att när jag klagar på någonting här så hör jag det senare i något annat avsnitt. Att ni också har klagat på det i kommentarerna på den tiden och att jag har fixat det efteråt. Jag planerar faktiskt att bygga lite grejer. Så att det blir så bra ljud som möjligt och så lite tangentbordsljud som möjligt och allting blir så bra som möjligt, så att helst att datorn inte heller låter, för att det gör den ofta. Och jag kan gladligen säga att det målet är uppnått i dagsläget. Bra jobbat Marcus! Här kommer 3 utvalda frågor från Daniel efter han har sagt: alltså hur fan ska jag kunna välja ut 3 frågor här när det är 640 frågor? Men det är inte bättre för att de håller på att hamna i ett hus här typ. Vad fan är detta för så här frågestunder efteråt egentligen? Vadå, sitter du och spelar in mig nu eller? Jag har varit sjuk den senaste veckan, så det är därför det inte kommit ut så vettiga grejer om man säger så. Jag har bara kommit ut helt sjuka grejer. Det låter som det är barn som skriker och grejer utanför. Läskigt. Om ni lyssnar med högtalare så hör ni förmodligen inte barn som skriker i bakgrunden, men det är läskigt verkligt när man hör det. Jag trodde på riktigt att det var ungar som skrek utanför mitt fönster medan jag redigerade, inte att det var med i videon. Men det är jävla stereomikrofon alltså. Och det här är läskigt alltså. Det var länge sedan jag var nere i en grotta i Minecraft på hard. Bokstavligen förra avsnittet, men ja, vad vet jag. Jag bryr mig inte allt för mycket om järn. Alltså den där skrikande ungen måste fan växa upp fort och bara redan ha moppen nu. Så att jag tänkte att man kanske ska dra igång någon serie där jag faktiskt säger vad som händer. Eller vad som har hänt. Och helgvloggarna började från den här punkten. Oh my god, jag är så jävla nörd. Ride on är Pokémon-avsnittsnamn från 204 Pokémon-avsnittet. Och vi börjar här nere i grottan igen. Jag har på mig ett headset nu så att det låter extra skrämmande att gå runt här. Och jag hör inte min egna röst lika bra. Spelade jag med högtalare innan? Vad fan? Ofta det inte lika in sig nog mycket. Diamant. Gött. Diamant på lagligt sätt. Vänta, här kanske jag inte ser. Hur kan man skaffa diamant på olagligt sätt? Och inte nog med det. Ni har säkert märkt i den här videon att vi bara skimpar förbi alla de här avsnitten. Vi är bara nere i gruvan i hela de här avsnitten. Så jag hoppas verkligen något av de sista avsnitten nu faktiskt ha någonting att prata om, för annars kommer det bara svepa förbi som ingenting. Det här avsnittet börjar ta sig slut nu, så... Hela avsnittet handlar om att försöka komma upp till ytan från gruvan. Någon som känner igen den här världen? Så det här måste ha varit långt efter det förra avsnittet, eller eftersom jag hade ett intro-grej där jag påminner folk om vilken värld det är. Och för det andra, varför är ljudet så himla lågt på det här jämfört med alla andra avsnitt?
Jag vet inte varför, men är det bara jag som får känslan av att den här gjorde ett helt annat redigeringsprogram? Kanske Premiere Pro istället för Sony Vegas? Tjena Max Nyman, och välkomna till My Life in Minecraft. Oh my god, vad färgerna är annorlunda just nu. Jag visste att Sony Vegas hade weird color-profiler som är väldigt lätta att råka matcha fel, men... Det här är en jävla skillnad och jag tror ni ser det med. Det var ett väldigt tag sedan och nu har jag faktiskt börjat bli sugen på att spela, inte riktigt single player, men jag har blivit väldigt sugen på att spela My Life in Minecraft. Låt mig bara påminna er om att jag är väldigt sugen på att köra My Life in Minecraft här och det kom bara två avsnitt till efter denna. Och vart är ditt Geekers Resource Pack? Hallå, varför kör du med vanilla? Anledningen till det är för att jag hade också tänkt att piffa upp den här serien lite genom att... alltså första gången när jag startade den då fanns inte så mycket grejer att göra. Och sen har det kommit till en massa grejer i spelet. My god, jag förklarar långsamt. Okej, så jag ville köra på snapshotten istället. Och tydligen så matchar inte 90GQs resource pack med snapshots. Och jag ville ha mer saker att göra, det var allt. Jag gillar inte att spela ett spel för att spela det. Jag vill inte spela ett spel bara för att lägga upp någonting. Jag vill spela ett spel för att tjäna pengar. Eller, vänta, vill lyssna på vad jag sa? Jag vill spela ett spel för att det är kul. Ja, exakt, det han sa. Så fort han äter en melon, då blir han så här långsam. Han bara, shit, jag behöver tid att äta melonen. Men trycker jag fram medans, så precis den lilla sekunden då han lägger ner melonen, så börjar han ju springa. Det är precis som han tänker att, shit, nu har jag ätit färdigt. Spring, shit, nu börjar jag äta en ny fan. Måste vara jobbigt att ha såna tankar. Måste vara jobbigt att tänka så detaljerat om, en snubbe som äter en melon. Åh, gräsligt landskap. Gräsligt landskap. Det är lugnt, Marcus, ge inte upp. Folk kommer tycka om de där skämten i framtiden. Du kommer bli bättre på att berätta dem. Och du kommer bli kuggen över Göteborgs skämt. Här kan det inte växa några hästar. Hästar växer på träd, va? Åh, gud, det är lugnt, Marcus. Du kommer bli bättre på de där skämten. Det kan inte bara vara random för random sake. Det måste ha en koppling till verkligheten på något sätt. Hallå, lär dig. Jag har en liten pöl här. Och så vinter precis bredvid. Det är så här liksom en tropisk ocean här, va? Och så är det vinter bredvid. Jag vet inte hur det är med er, men jag skulle hellre vilja att Minecraft faktiskt var att det gick igenom årstider mer än att det var snö på vissa ställen. När jag väl hörde detta så tänkte jag att det är fan en cool idé, men det är typ så det är nu. Alltså det kan ju snöa på vissa ställen och det kan regna på vissa ställen och det finns också biomer. Så vi har typ det bästa av två världar nu, jag guess. Varför dör den? Och dra upp på ytan så mycket att du kvävdes av luft. Funderar på om de här bläckfiskarna inte är så... De är inte så smarta ändå. Ska jag säga som är mitt ute i havet med en enda båt och letar efter hästar. Men Marcus, varför är det en dum grej egentligen? Alltså, du är ute på äventyr och letar efter en häst. Är det dåligt? Och vad gör det ifall du har en enda båt? Hade det varit bättre om du hade två båtar? Alltså, va? Jag känner bara rent spontant att det förmodligen är vettigare än att kväva sig själv i luften som en bläckfisk. Låter det ännu mer galet än att en... bläckfisk kväver sig själv? Nej, det gör det inte. Inte ens i närheten. Jag kan inte ens bromsa med en båt. Jag har ingen kontroll över min båt längre. Oh my god, att inte ha kontroll över sin båt, det är fan värre än att en bläckfisk kväver sig själv i luften. Wow, och synd att avsnittet måste sluta här. Men vi har precis hittat hästar. Och jävlar vad långa ben du har. What? Vad käft med dig? Vad vill du? Wow, vad äckligt djur de har. Käft med dig. Aj, hästen, du dödar mig. Oh my god, jag låter genuint rädd här. Det här måste vara typ första gången jag la till det ljudet, I guess. Och det lät ashukt i början, så I guess jag blev så jävla skrämd över att det lät hur högt som helst så jag skulle höra någonting annat. Jag visste inte att Enderman hade fått så äckliga ljud. Och du älskar mig, eller hur? Jo, det gör du, du älskar mig, jo. Den rösten jag gjorde där var precis väldigt, väldigt cringe att den visades till hela världen. Men inte nog med det, också väldigt nostalgisk. För att vi gjorde den rösten alltid till våran hund Minna. När Minna gick bort så gjorde jag en video som heter Till Minna av Minna. Som är nu 9 år gammal. Det är ganska sjukt. Jag saknar fortfarande henne. Vi rider förbi alla faror. Åh! Nej!
Nej! Du kan hoppa två block, va? Du kan hoppa två block. En häst kan hoppa betydligt mycket mer än två block. Två block är faktiskt ganska dåligt för en häst. Men ni kanske inte tänker på rätt så mycket, men hör hur mycket mer bekväm jag är i rösten när jag spelar in det här avsnittet jämfört med de tidigare. Nu måste jag gå och hugga kol i onödan. Eller, jag hugger inte kol i onödan. Jag har mer energi i rösten. Liksom det är som att jag faktiskt vill spela någonting. Som att jag vet att ni sitter på andra sidan och lyssnar. Från mitt perspektiv så är detta ganska kul att se att jag faktiskt utvecklas. För era perspektiv så förhoppningsvis har det gjort videorna bättre. Jag trodde aldrig någon skulle säga att en häst är duktig. Men den här hästen är fan duktig. Simma. Nej! Du kan inte ens simma. Jag är så stolt över hästen, men du kan inte simma. Är du dum i huvud eller? Du slukar allt min socker, din jävel, men du vägrar låta mig sitta där. Mm. Du har blivit odödlig. Ah, det har blivit så här akilleshäl grej. De har doppat dig i vattnet ända upp till något speciellt ställe. Så nu kan jag inte slå på dig. Det är faktiskt en lite kul referens. Men det var faktiskt en bugg på den här tiden. Att hästen var på ett annat ställe än vad dens fysiska kropp var. Så jag hade behövt logga ut och logga in för att det faktiskt skulle rätta till sig själv. Du kanske är här nere. Tänker spöra dig om du fortfarande simmar här någonstans fast man inte ser dig. Vad vill jag helst ha? En häst som kan dö fast inte simma. Eller en häst som kan simma fast inte kan dö. Jag tar båda, tack. Någonting säger mig att jag typ bara kanske råkar krascha en lokal server. Typ kanske. Så I'm back, baby. Förstår ni vad jag menar nu med lite mer positiv energi? I'm back, baby. Jag hade aldrig sagt det tidigare avsnittet. Vattnet is my greatest enemy. Trän inte ner vattnet, häst. Åh, jävlar, du kan klättra på berg. Du är en bergsklättrarhäst. Som i Skyrim. Du kommer komma långt i livet. Jag ska fan önska mig en bergsklättrarhäst när jag blir stor. Jag kan rapportera att jag har inte en bergsklättrarhäst ännu. Så jag måste ha menat ännu större än vad jag är nu. Oh shit, en enderman grej. Leave me alone. Varför dör jag inte endermanen? Det var ju det som jag ville ha. Jag ville ha pearls så jag kunde komma till det end. Vi har inte gjort det än. Och varför darrar jag så hela mycket när jag är på en häst? Det är verkligen buggigt alltså för den här tiden. Så den här timelapsen är hur lång som helst, har exakt samma musikloop genom hela. Och den musiken är inte direkt lätt på öronen om man säger så. Så vi skippar det här. Istället för en rail eller minecart här nu så har vi en häst. Så trycker man på knappen här för att skicka iväg hästen. Här är vår hästväg in i huset. Så jag måste nog bygga ett häststall faktiskt. Nej, jag får tänka ut det till nästa avsnitt så att vi ses i nästa avsnitt. Och här då. Ja, exakt. Jag får tänka ut det till nästa avsnitt som aldrig någonsin kom. För det här är det sista avsnittet av My Life Minecraft. Så tack för mig. Tack för att ni kollat. Okej, hej då. Och ja, det var typ en minut svart efter den här punkten. Så det var definitivt redigerat i Premiere Pro. Jag bara missade att lägga en in- och out-point förmodligen. Så pixeldisplayen är lite paj just nu så de visar bitcoin. Men i alla fall, det där var hela My Life in Minecraft säsong 1. Jag tyckte faktiskt att den här serien var bättre än vad jag trodde. Jag har alltid haft ett litet självagg mot den. Bara för att jag alltid tyckte att den är så mycket sämre än vad videos är idag. Och det är lite jobbigt att liksom kolla tillbaka på gamla videos och se hur mycket sämre man var då. Alltså det är en sämre version av sig själv, price said. Men nu är det väldigt många år senare så jag kan liksom se den från ert perspektiv, price said. För jag har glömt av allt jag faktiskt sagt i serien. Och då var det kul att se hur jag har förändrats som person. Hur mina skämt faktiskt slår hårdare nu än vad jag gjorde förr i tiden. Och att jag faktiskt har blivit bättre på att faktiskt snacka med en kamera och så vidare. Att snacka med en kamera nu är typ second nature för mig. Alltså det är som att jag snackar med en kompis precis. Du liksom, att där du är ju där för fan liksom. Men obviously på den tiden så var det inte så. Jag förmodligen kände mig ganska awkward att sitta och snacka bara till en skärm liksom. Så jag tänkte att det kunde vara kul att kolla på lite statistik om den här serien. Så den startade den 26 december 2010. Det är 54 avsnitt som har funnits genom hela första säsongen. Från första till sista avsnittet så var det 897 dagar. Och det betyder att om vi tar medelvärdet av alla släpp jag gjorde på den här serien så var det 16,6 dagar mellan varje video. Vilket är ganska långt emellan. Och visningar totalt är 12 miljoner, vilket är ganska jävla sjukt.
Och medan vi snackar om visningar så drog jag fram den här lilla grafen av alla avsnittsvisningar i procent till varandra. Det var ungefär 4 avsnitt här som är väldigt låga. De var så låga att de inte ens var med på listan. Och listan kunde bara hålla 50 stycken entries. Så vi vet att de är lägre, men förmodligen inte så här mycket lägre. Men vi kan säga att första avsnittet obviously är väldigt högt. Men förutom det så går det ganska jämnt ner och ganska jämnt upp igen. Och i mitten så är det som kalast. Om vi hoppar tillbaka till statistiksidan så kan vi säga att totala längden av serien är 22 timmar och 57 minuter. Det betyder att längden per avsnitt blir i medelvärde 25 minuter och 30 sekunder. Och under hela tiden av den här videon så har ni sett hur mycket content det har funnits i varje avsnitt. Det här är helt subjektivt och ni kanske tycker annorlunda än vad jag gör, men när jag klippte avsnittet så är den här siffran hur mycket av contentet som var kvar jämfört med hur lång videon var. Så subjektivt från mig så tyckte jag att 5,5% av den här serien var värt att spara för content i dagsläget. Vilket betyder att hela den här serien hade kunnat göra på 1 timme och 6 minuter om jag hade klippt den idag. Hela My Life in Minecraft hade varit typ 2 avsnitt i dagens läge. Det är ganska sjukt hur mycket mer snabbklippt saker det är idag. Och det här är bara hur jag klipper det, och jag tror inte jag klipper det på det absolut snabbaste sättet heller. Och om ni vill se vart allt det här contentet är så har jag en liten graf här för er. Och vi kan se att det är ganska utspritt över hela serien. Vissa avsnitt hade nästan inget content alls. Jag bara vimlar omkring och bara gör saker som inte riktigt spelar någon roll till själva storyn. Och andra avsnitt hade upp till typ 12% av content, vilket var mycket för den här serien. Och det är lite sjukt att tänka att det som inte är utfyllt på den här grafen, det var jag klippte bort. Så allt det här klipptes bort. Vilket är en lite kul grej att tänka på. Men förutom det så tack så himla mycket för att ni har kollat på hela My Life i Minecraft-serien en gång till med mig och Commentary. Så hörs vi nästa gång. Ha det så bra och hej då.